Hej och hjärtligt välkomna till Gatuslang avsnitt nummer 94. Och jag som pratar i mikrofonen, jag heter Pontus Gustafsson. Och om ni vill komma i kontakt med mig så kan ni mejla mig på pontus@gatuslang.se. Annars finns jag på Facebook, Twitter och Instagram under Gatuslang. Idag ska vi lyssna på en för min del mytisk person inom den svenska hiphopen, nämligen Gordon Cyrus. Ni har säkert hört talas om honom, och har ni lyssnat på Gatuslang tidigare så har ni hört honom nämnas i många olika sammanhang. Bland annat pratar Salla om honom som en viktig mentor i hans avsnitt. Det var ju nämligen så att han var med vid produktionen av första Latin Kings-plattan. Det kommer droppas mycket namn i det här avsnittet, namn som inte nämnts tidigare i Gatuslang. Men ni kommer kanske inte behöva memorera samtliga av de här namnen. Gordon, som vi ska få höra här, har ju en oerhört intressant bakgrund och har jobbat bland annat på Soundtrade-studion och med Breaking Bread. Jobbat med personer som Christian Falk och DJ Roxki, som ni också har kunnat höra tidigare i Gatuslang. Just under den här dagen som Gordon gästade med här i Gatuslang hade han lite halsproblem. Så jag hoppas inte det ska komma i vägen allt för mycket i det här fantastiskt spännande och lite brokiga avsnittet av Gatuslang, där vi kommer in på lite alla möjliga saker och ting, men ändå någonstans med kärnan i hiphoppen. En bit in i programmet dyker också DJ Roxki eller Ayodele Shakoni och sitter med under programmet och lyssnar, och ibland så kommer han in och kommenterar, kanske speciellt under Breaking Bread-tiden. Så nog sagt om det, jag tycker vi tar och lyssnar på Gatuslang avsnitt 94 här med Gordon Cyrus. Trevlig lyssning! Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Tack så mycket, Pontus. En riktig mytisk legend som sitter bakom mikrofonen här då. Det var väl lite att ta i kanske. Men det var länge sedan du gjorde en intervju. Jag vet inte, 20 år sedan kanske. Och minst. Men är du lite rädd för medialt eller media och liksom synas och sådär eller? Nej, absolut inte. Jag tycker det bara är rent trivialt. Jag har inget behov av att höras eller synas. Ja, det var väl kanske mest i Whale man såg dig utåt. Ja, det var ganska kul i början. För att det var egentligen inget seriöst projekt överhuvudtaget, utan det var Henry Schiffert som ville visa att han kunde spela AC/DC-ackord, och Kia Berg som var en gullig tjej och skön attityd. Och de var ett par vid den tiden. Jag och Schiffert jobbade tillsammans med, han gjorde ju reklamfilm som jag gjorde musik till, och tyckte det var kul att vara i en studiomiljö och fick lite feeling. Ja, Henry Schiffert, han har ju haft lite koppling till hiphop genom åren, om man säger så. Han gjorde ju Vart tog den söta lilla flickan videon till just det till exempel. Han gjorde en timebomb-video också som jag bad honom göra. Vi bad honom göra, jag och Christian tror jag. Girls eller? Exakt. Och sen gjorde vi massa hyss på ZTV också tillsammans. Tror jag. Vi stod och laddade videos i 6 timmar rad på en fredag, lördag eller någonting. I början när det begav sig. När ZTV var fattigt och bra. Men du som sitter och pratar här bakom mikrofonen, vem är du? Bra fråga. Vem är jag? Jag heter Gordon. Jag var liten som kallade mig för Gogo, Goose, Godde. Lite senare med Latin Kings. Jag är född på Karolinska. Uppväxt fram till halva trean i Bredäng på Frimurevägen 28. 886606 telefonnummer, kommer jag ihåg. Jag flyttade till Täby.
Hägernäs, Radavägen 10. Mamma är från Finnrödja, Tiveden, Trollskogar. Och pappa är från Charleston, West Virginia i Amerikat. Om vi då liksom börjar med personen Gordon, hur skulle du liksom beskriva dig själv som person? Alltså, person? Jag försöker inte tänka så mycket på det. Alltså, det för mig handlar det om att tänka så lite som möjligt. Det är mitt mål här i livet. Om jag skulle beskriva mig själv. Tålamod kanske. Nyfiken. Barnslig. Otroligt. Oseriös kanske. På något sätt. Geek. Nörd. Både när det gäller musik och teknik, va? Ja, jag har en otroligt förkärlek för teknik. Kanske för att teknik är mindre komplicerat än människor. Men framförallt för att det är ett fantastiskt hjälpmedel när man vill göra någonting. Jag gick ju 4 år teknisk maskin och lärde mig data tidigt och kommer från en arkitektfamilj. Mamma byggnadsingenjör och pappa arkitekt. Så där uppväxte en ganska akademisk och teknisk miljö. Mecka mycket, byggde lådbilar och sådär med pappa tidigt och som pappa var ju, jobbade som uppfinnare efter arkitektboomen tog slut på 70-talet när alla miljonprojekt och allting hade byggts. Och växte upp i en ganska kreativ miljö med crazy inventions och slalomspel, tennistränare, konstiga små uppfinningar. Men om vi istället tar liksom musiken då, Gordon Cyrus, vad kännetecknar honom? Så jag anser mig inte själv som riktigt som musiker mer än vad jag anser mig själv som. Jag började spela piano när jag var tidigt, alltså 5-6 år någonting. Vi hade en barnflicka som hette Jill Jordan och hon insisterade på att ha ett piano, annars slutade hon typ. Så att det är lite hennes fel att jag började med musik, för pappa kommer från en familj med där alla spelade och sjöng i kyrkan i USA, men han var den sista i av barnaskaran, så att hans mamma hade inte energin till att lära honom, så att han kunde faktiskt inte spela något instrument och inte min mamma heller. Så det var barnflickans fel typ att jag började med musik och höll på med det jämnt egentligen hela min uppväxt och spela piano. Och du har ju en förkärlek för ragtime, den genren då? Ja, alltså ragtime är ju otroligt kul att spela på piano. Det är otroligt tacksam musikstil och tekniskt och kreativt och låter på en gång som man är duktig på någonting. För de hiphop-skallar som inte vet vad ragtime är, hur skulle du beskriva den stilen? Ragtime, det är stride piano, det är ju när basgången hoppar i oktaver och alla har ju hört det, det är sån här gammal saloonmusik från tidigt 1900-tal. Uppfunnen av det kan man säga förlagen till jazzen. Scott och Joplin har ju alla hört talas om. The Entertainer som var ledtimat till The Hustler. Filmen med Paul Newman och Robert Redford. Men vem var det som var med i den? Paul Newman i alla fall. Så att alla har hört den. Och det fanns väl så här ragtime på färdiga såna musikkort som man stoppar ner i piano? Ja, det fanns ju så här, vad kallades de, piano, ett klassiskt liksom sound från den tiden, men det, jag tror det var inte kanske speciellt ragtime, men man kanske förknippar det med automatiskt spelande pianon från den tiden på saloner och barer som slog ut pianister. Tidig robotisering.
Men här idag i Gatuslang så ska vi grotta ner oss ordentligt i din musikaliska karriär och de här olika projekten som du har haft. Kanske framförallt känd i hiphopkretsar från 90-talet och jobbar med Latin Kings, Time Bomb-kollektivet och Breaking Bread Records då. Mm. Men jag tänker vi ska spola tillbaka bandet till 18 december 1966. Mm. Vad hände då? Då kom en liten kille till världen som inte hade ett namn i 3 månader, tror jag. Och det var jag. Och min pappa var i USA strax efter jag föddes. Och befann sig på en filminspelning, tror jag, med Gordon Parks. Gordon Parks har gjort Shaft, som många kanske känner till. Och som var en god vän till hans systers man och på den tiden. Så han satt på den här filminspelningen och hörde folk skrika Gordon this, Gordon that, Gordon this. Och sen ringde han hem till min mamma och sa, jag har kommit på namnet. Han ska heta Gordon. Så jag fick namnet efter Gordon Parks, som blev en vän till min pappa också och som jag träffat många gånger när jag var i USA i tonåren och innan han dog för kanske, vad är det nu, 10 år sedan. Så det har varit lite min mentor i min uppväxt, en bakgrund i mitt liv som har betytt mycket för mig och en förebild. 18 december så kom jag till världen en söndag, tror jag, klockan 8:15 eller någonting. Och du nämnde här då att dina föräldrar var akademiker. Vad pysslade de med liksom på den här tiden? Ja, min pappa kom faktiskt till Sverige 1956 som arkitekt och skulle studera. Det skulle han träffa en kompis som sa att Europe is the shit, kom över. Och vi kan ju komma ihåg att det var ju segregation, det var ju apartheid i stort sett i USA på den tiden. Men pappa jobbade som arkitekt, hade faktiskt lyckats skaffa sig ett pilot license, vad heter det, pilotcertifikat, och flög CBs, som det heter, sjöflygplan som landar på buken, flying boats, mellan New York och Delaware River på den tiden. Så han hade gjort, han var kanske i 30-årsåldern, hade lyckats som svart arkitekt. Han jobbat sig upp och tog kvällskurser på Pratt University och blev till slut arkitekt och pilot och kom över till Stockholm för att stanna i 3 veckor och har stannat sedan dess. Ja, det måste ha varit ganska ovanligt med... Din pappa var mörkhyad då, mörkhyad. Det är på 50-talet i Sverige, eller? Jo, men jag har fått den känslan av att han var arkitekt och pratade engelska. Och det var nog merit på den tiden. De såg inte färg inom... för Sverige var ju en... högkonjunktur och det skulle behövas en efterkrigstid. Allt skulle behöva byggas, konstrueras, socialism, bostad åt alla. Början av immigration i Sverige, jag tror det var italienare och greker, förutom kanske finnar såklart, som är den största immigrationsgruppen i Sverige. Och så han fick jobb på en gång. Det var liksom inget snack. Och Sverige på den tiden, hon gjorde ju mycket internationella projekt runt om i världen, från Korea, Panama. Och Sverige var lite modellen, en industrimodell. Sverige satsade mycket, mycket tid och kraft och pengar på att marknadsföra svensk industri. Och pappa kom som engelsktalande arkitekt och fick jobb direkt som en person som kunde kommunicera ett arkitektkontors produkter och alster i en internationell miljö. Så han träffade nog inte min mor förrän kanske 8-10 år senare. Så det kanske fanns en grupp som var ungefär som din pappa som kom från USA? Det fanns på den tiden, så min pappa hade en del, alltså jag växte upp med mycket amerikaner runt omkring mig i Bredäng och i Täby. Och det var ju allt möjligt. Alla möjliga. För mycket judiska amerikaner som hade hoppat av efter andra världskriget, så hade de tappat på något sätt hoppet om amerikansk politik och vände sig till Europa som var mycket mer öppet, liberalare och
och hittade liksom en intressant framtid i Sverige. Så jag växte upp mycket med judiska amerikaner i Stockholm som var polare till pappa. Och det var alla möjliga. Folk som hade hoppat i Normandie och gamla soldater och som var då filmskapare, möbelsnickare, författare som bodde i Sverige. Men om det här då var liksom din, på din pappas sida, hur var det då din mamma? Liksom, mamma kom från Finnrödja, Jogubbs. Mäckat, Sveriges jordgubbsmäcka. Det var ju mitt första jobb, det var ju att plocka jordgubbar. Kom ihåg första dagen jag plockade jordgubbar. Och då tänkte man ju så här, man fick ju 50 öre eller en krona liter när jag kom in på den tiden. Och man räknade ju snabbt ut hur mycket pengar man kunde få om man plockade jordgubbar. Förutom att det finns bara ett problem, man stöter på jordgubbar som tittar på en i jordgubbslandet. Som bara är så stora och som man aldrig har sett och som man måste bara äta upp. Och efter 10 sådana så somnar man i ett jordgubbsland. Och det är så här, jordgubbslanden i Finnrödja, de tar aldrig slut. Och det är som titta ut i havet när man är 6, 7, 8 år. Så mamma tvingade mig att äta massor med jordgubbar innan jag gick ut och jobbade på morgonen på jordgubbslandet. Så jag växte upp på landet i Finnrödja, trollskogar, Skagen med kilometer långgrunda vatten och älgfärs. Svensk lantlig idyll då kan, ja, man säga. Kan man säga. Ganska långt ifrån den smutsiga hiphopen i New York som börjar komma fram på 70-talet. Då. Ja, den, vad ska man säga, när kom jag i kontakt med hiphop? Alltså det är en absolut total kontrast. Har ingenting med hiphop alls att göra. Förmodligen mer med troll och feer och folk som bor under jorden. Men fick du någon musik hemifrån från dina föräldrar? Ja, pappa är ju, lyssnade mycket på jazz, Oscar Peterson, Willie the Lion Smith, mycket musikaler, George Gershwin såklart, Coltrane. Så vi hade en del jazzskivor och mycket musikalskivor hemma. Så det är på den sidan. Mamma har aldrig hört sätta på en skiva eller radio eller knappt sjungit mer än typ Bebe Vita Lamm. Mm. Var det några syskon också? Har en lillasyster, Paula, som är 2 år yngre. Som också håller på med musik? Eller? Nej, hon är smartare än jag. Hon studerar ekonomi och idag mäklar och hyr hon ut lägenheter i Paris. Så hon bor i Frankrike precis som du då? Ja. Och sen tog hon i hand om Flavor-butiken Time Bomb som varit Flavor i typ 15 år. Men vi ska gå in på lite musikaliska bitar från ditt liv då. Mm. Du har valt 3 olika stycken. Jag tänker att vi börjar lyssna på det här. Thank you.
är det vi hör här? Det här är George Gershwin. Det här är väl Rhapsody in Blue. Det finns ju många versioner på den här. Många har ju försökt göra den här versionen bra. Det finns många inspelningar som låter jättekonstigt av den här. Och sen finns det några som är helt magiska. Men intressant med George Gershwin var att han hade en fot i klassisk musik och en fot i svart jazz. Som man hör tydligt och klart i hans musik, som för mig är en av de första fusion kompositörerna kan man säga. Otroliga melodier plus tekniskt helt på en enorm nivå i modern tid, som jag bara kanske på grund av pappa, jag vet inte, men av allt som jag hört i klassiskt, så det som står mig närmast efter, eller strax efter det, så är det kanske Debussy. Men George Gershwin för mig var min barndom typ. Så hur gammal var du när du satt och lyssnade på det här då? Alltså jag kommer inte ens ihåg när första gången jag hörde det. Det måste ha varit bebis liksom. Ah, det var liksom innan skolåldern till och med. Ja, just. Och sen så har jag alltid liksom, det är som en trygg plats i mitt liv, det är George Gershwin. Men vi ska ta och lyssna på det andra som du har valt då. Aha. Som är noterat. Ja, jag har nog inte valt det. Det har nog valt mig tror jag. Dorothy was a waitress on the promenade. She worked the night shift. Dishwater blonde, tall and fine. She got a lot of tips. Well, earlier I'd been talking stuff in a violent room, fighting with lovers past. I needed someone with a quicker whip than mine. Dorothy was fast. Ja, vad hörde vi här gården? Det här är Dorothy Parker från Sign of the Times. Det är Roger Nelson, Prince. Som var typ strax efter Maurice White i Earth and Fire. En av de modernare människorna som har influerat mitt musikaliska liv. Och den här skivan kom ju 87 då, när du är 21 år gammal. Mm. Var du liksom insyltad i musiken då? Kan säga att det största musikaliska minnet jag har, och det också tror jag träffade Dele också för första gången, Kai, och det var väl kanske Earth and Fire-konserten på Johanneshov som kanske var ännu större intryck på mig. När Prince kom så var det så otroligt. Jag spelade ju med Eric Gadd ett tag i hans grupp som hette Request One. Och det var så jag fick höra om Prince första gången. Det var han som berättade om det. Att Prince hade kommit in på scen inflygandes i en penis som flög. Och där i den penisen som satt Prince. Liksom. Eller hur han hade suttit i ett bad, naken i ett badkar och skrikit i 11 minuter på scen. Och när man sen fick höra hans musik så kändes den så otroligt befriande på det sättet att det var dels musikaliskt och otroligt tekniskt. Textmässigt så var det helt ohämmat. Lite collage, cut-ups och en ljudbild som man liksom inte hade hört förut på något sätt. Samt att man hörde liksom en total kontroll av både instrument och röst och låtskriveri som var liksom otroligt varierat, otroliga kontraster, nyanser och stilar liksom hopblandade i en mashup av musik liksom, som för mig var en otrolig inspiration när jag började försöka lära mig allt det tekniska runt musiken liksom, som sen kanske format mig mest de senaste åren. Earth and Fire var väl kanske en större, längre period i mitt liv där jag lyssnade
på från kanske 14, 13, 14, 15 och fram till Prince. Och sen var det Prince ett bra tag, men inte all Prince. Men några riktiga guldkorn. Jag tyckte Prince tappade bort sig lite ibland. Lite för experimentell ibland, eller? Nej, men det var som han var liksom ett geni som ibland inte kunde göra urskiljning på, alltså han sorterade dåligt ibland kändes det, och kanske omringade sig av fel människor ibland på grund av X reasons, men ibland hade han ju geniala band som var helt magiska, Wendy och Lisa, och sen så var det liksom när Prince började rappa förstod jag ingenting längre. Det var bara så här jättekonstigt. Och soundet ett tag var liksom helt, kändes, men hur kan man göra något så otroligt genialt först och sen göra någonting så otroligt konstigt och dåligt lite senare? Det för mig var det någonting som, nu har han ju för sig på något sätt hittat lite tillbaks. Jag gillar den här rockgrejen som han gör, för det känns lite mer som, nu bryr han sig inte längre, nu bara vill han spela gitarr. Det köper jag. Men det var ett tag där som jag inte förstod alls vad han höll på med faktiskt. Från att ha varit tidig fan liksom. Men samma år då som den här Sign of the Times släpps, 1987, så släpps också den här New York hiphop-skivan. Minded, you've been blinded, looking for a style like mine, you can't find it. They are the audience, I am the lyricist. Sometimes the suckers on the side gotta hear this page. A rage, yet I'm not in a cage. Free as a bird to fly about on stage. Ain't here for no frontin', just to say a little something. Your suckers don't like me cause you're all about nothing. However, I'm really fascinating to the letter. My all-around performance gets better and better. My English grammar comes down like a hammer. You style, I need to pull your bottle. Baby favors, you're kissing other people's. I write and produce myself just as fast. Keep my hair like this, got no time for Jerry curls. Attracting only women, got no time for little girls. Cause girls look so good, but their brain is not ready. I don't know, I'd rather talk to a woman, cause her mind is so steady. So here we go. I'm not a musical maniac, a beatboard fanatic. I'll simply make use of what was... Det var alltså Boogie Down Production med Criminal Minded. Yes. Alltså för mig var det, för mig fortfarande, alltså riktig hiphop för mig. Det är fortfarande efter 1000 år så känns det där så otroligt befriande. Liksom så otroligt fantastiskt skönt självförtroende. När man sjunger hellre än bra och det låter helt underbart, som också Biz Markie var genialisk på. Som bara gick rakt in i hjärtat. De här minimaliska beatsen som var så okomplicerade liksom, men samtidigt så perfekta och stenhårda och intelligenta raps liksom. Det var bara, de hade verkligen någonting, man kände att det var en smart person bakom som lekfullt hade någonting att säga. Men också rent poetiskt var det en lek liksom. Det kändes som att det smittade av sig på mig på en gång, den typen av hiphop. Det fanns andra som också i den perioden som hade samma touch liksom. Och det var Slick Rick, senare Old Dirty Bastard, som hade det här galna geniet liksom, som man kände att det var liksom inga dummies bakom liksom. Och idag ser man ju KRS-One i på något sätt profeten, hiphop-profeten som pratar och ger tillbaks till nya generationen och är väldigt engagerad politiskt. Och för mig var rap politiskt liksom, samtidigt som det var en avspegling av miljön som de växte upp, som kanske vi i Sverige ville, jag menar, en svensk förort, hur jävlig den är, så är det ju nästan paradiset jämfört med vilken annan förort i vilken annan storstad som helst på planeten. Så, men vi ville göra den lite kanske i Sverige sämre än vad den egentligen är. Och många har ju liksom, kunde faktiskt identifiera sig och behövde identifiera sig med någonting. Och i och med att vi är anglofonsk
rocka konsumenter i Sverige sen typ rock'n'roll. Finns ju mer amerikanska bilar här än på Kuba typ, och från 50-60 så tidigare till och med, än någon annanstans på jorden tror jag. Så vi har ett förkärlek till amerikansk eller anglofonsk kultur, och nästa generation så var hiphopen bara förlängningen till att ha tittat på typ Dallas och Falcon Crest, och ett dåliga cop movies Beretta. Så är jag ju en svensk, kanske mer amerikan än till och med amerikaner ibland. De flesta svenska jag känner pratar ju bättre engelska än de flesta amerikaner jag känner. Intressant period för mig i musik, befriande. Och sen hela de fyra elementen med allt som det ingick, dans, graffiti, battles, otroligt inspirerande tid och kul, samtidigt som vi var tonåringar. Jag var inte den som dansade kanske eller gjorde graffiti. Jag var nu satt och rita graffiti själv hemma på mina block, så spelade jag faktiskt basket typ hela mitt liv. Så vissa dansade, jag spelade basket. Men den här låten var ju då 1987, Boogie Down. Och du hade ju upptäckt hiphopen flera år tidigare. Ja, ja, absolut. Kommer du ihåg första liksom, mötet med hiphopen? Ja, det gör jag väl. Det var väl kanske på studion, restaurangstudion på Sankt Eriksplan. Alltså jag är otroligt dålig på datum, och tid betyder egentligen ingenting för mig. Men du måste nog varit Sugar Hill Gang den tiden, tror jag. Sugar Hill Gang, studion, Kayo, Sven von Essen, som var en viktig person i mitt liv, en fantastisk människa som jobbade på studion på den tiden. Kenneth Abrahams, som introducerade mig mycket i både dans och hiphop, som var som min storebror på den tiden, från Namibia tror jag han är från, och dansade med Kayo och många andra här i Stockholm. Tini Matulessi, Sanna Ekman, George and Dye. Det var många under den tiden som dansade i Stockholm och gjorde massa shower. Det var blandat såklart, R&B, soul, hiphop. Jag tror det var runt den tiden. Jag var väl kanske 15. Jag ritade matsedlar och skrev på speglar, i och med att min mamma plågade mig med välskrivning som barn, och gjorde att jag var ganska intresserad av kalligrafi och hade snygg handstil och fick massa jobb på det sättet. Men jag tror att det var runt den tiden faktiskt. Dele träffade jag också rätt tid. Vi var väl kanske 15. Han hade precis kommit hem från Nigeria, tror jag. Och vi tömde något lager åt Jonas Siljemark, tror jag. Och då så jag träffade Dele. Och det fick jag nog det jobbet av Kayo, tror jag. Och Jonas Siljemark, som du nämnde, han är ju vd på Warner och var tidigt med att göra hiphop-turnéer. Ja, han var nog en tidig promoter och jobbade väl också med Robin Rass och en massa människor. Så att han är en av de personerna som jag såg tidigt i svensk liksom modernt musikliv som en key person. Liksom. Och du nämnde också DJ Rocksky då, som har varit med tidigare i Gatuslang. Vi ska komma in lite mer på honom. Men jag tänker att du ska få berätta lite om hans syster Kayo, som du nämnde här också. Vad betyder hon för dig? Kayo var som en storsyster, som förutom att hon var typ det vackraste man sett i hela sitt liv, så var hon en otroligt generös, snäll person som alltid liksom hade skrattet i halsen och superskön humor och såg efter en lite så här. Kände att hon hade ansvar för mig på något sätt tidigt i mitt liv, när hon stötte på mig på studion bland annat. Det är det som är de tidigaste minnena jag tror jag har. Och fortfarande en person som för mig håller jag väldigt varmt om hjärtat. Vi skrattar oss harmynta varje gång vi ses. Så hon är en otroligt skön människa. Men det är liksom i den här första delen av 80-talet som vi befinner oss, där du liksom upptäcker hiphopen och liksom och håller på och skapar. Börjar liksom ditt skapande.
Och då har du också är med i en grupp då som heter Request One med Erik Gadd. Mm. Jag kan inte säga att jag var, alltså jag fick kanske vara med i den gruppen på grund av att jag såg lite amerikansk ut eller någonting. Jag fyllde en kvota mer än vad jag kanske tillförde någonting mest musikaliskt. Jag spelade congas med dem typ. Och Erik på den tiden, redan då var han ju lite ett geni, och så kom han stod och släppa som Mark 45 King på Norrmalmstorg och sjöng samtidigt, och det var inte många som han hade träffat i sina dagar som kunde stå liksom och släppa som bas typ som Level 42 och sjunga samtidigt. Det han var spelade liksom, alltså bas och sjöng samtidigt. Ja, helt överjävligt. På den tiden kallade vi honom för Sojen, Erik Soidelius från Gotland typ. Och han bodde ute i Vallentuna och jag gick på gymnasiet i Åva, och jag vet inte hur vi träffades, men det var några talangjakter som vi åkte runt på i Stockholm, och han typ själv, fast han hade band och duktig trummis och keyboard och någon gitarrist, ja, typ vann varenda talangjakt i hela Stockholm på den tiden, och jag hade nöjet att få vara med och spela congas och gjorde några break moves i någon breakdown eller någonting. Men hur liksom föddes idén att du själv kunde skapa musik och vill göra musik? När föddes den tanken och hur gick det liksom till? Ja, bra fråga. Jag har inte tänkt så mycket på det där. Men jag tog ut ett banklån med mina föräldrar som garanter, tror jag, och köpte en massa utrustning. Men jag vet inte om det var efter eller innan jag jobbade med Atari, för jag kom ju från ganska nördig bakgrund på 4 år tekniskt, lärde vi oss tidigt att programmera och datorer. Jag gick i Åva-skolan, hade otroligt bra tekniklärare som, och en skola som hade satsat mycket på datorer tidigt. Så att jag fick ju till och med nyckeln till skolan, så att jag satt på nätterna. Det är kanske väl den enda eleven i hela Sverige som har suttit till nästa dag i skolan frivilligt. Och satt framför datorerna och lärde mig allt om datorer och framförallt rita på datorer. 3D, eller på den tiden var det 2D, CAD kallas det, Computer Aided Design. Och så fick jag jobb hos Atari, och jag kommer inte ihåg om det var på grund av att jag... men jag programmerade åt folk, liksom. Jag programmerade åt Brönnen Grosso, Emilio som höll på med Pernilla Wahlgrens skiva på nätterna, samtidigt som jag jobbade på arkitektkontor och lärde arkitekter hur man släppte pennan för att för musen, så att säga, för att gå över från manuellt ritande till digitalt inom arkitektur. Jag jobbade på Drottninggatan hos Kahn Arkitekter som det hette, och var bland annat med och rita Tobias Mutter på Sergels torg, eller rita jag uppdaterade ritningar eller på dator. Jag reviderar ritningar för ändringar. Och då var det kring 22-23 då någonstans? Ja, typ. Jag hade väl gjort ett år som lärare på Hjulsta skolan. Där jag var lärare, vikarielärare för min svärmor på den tiden var lärare där ute. Och lyckades fixa ett Gunilla Kord som var gift med Leslie Kord, som är en liten musikerlegend i Stockholm för de som känner honom. Och så hon fixade ett vikariegig på mig på Hjulsta skolan. Där var jag lärare i matte, fysik, kemi, teknologi i ett år. Otroligt lärorikt och intressant. Men sen fick jag jobb på Kahn Arkitektkontor, och sen så programmerade på kvällarna åt olika artister. Och jag tror vi höll på med en platta Pernilla Wahlgren ute på Soundtrade, där jag programmerade allting och hjälpte dem producera och skrev till och med texter och grejer på låtar och melodier, och fick lära känna människorna ute på Soundtrade som vart typ min nya familj, och fick, de gav mig chansen att rita en studio där ute. Grymt. Och innan vi går in på Soundtrade och Pernilla Wahlgren, så tänkte jag att vi ska ta det till året innan. Aha. Då den här kommer. Wow. Vad fick du i handen där? Känns som en Nardwar-intervju nästan. Orup, ja. Och det var nog kanske också, jag vet inte, Kajus känns, jag har ingen aning, men Orup, jag var en ganska stor fan av Orup, fast innan han vart Orup. Han gjorde en barnprogram
som tyckte det var grymt. Vad hette det? Han gjorde, när han gjorde låtar något barnprogram som jag glömt bort vad det är. Som jag tyckte var en av de bättre svenska låtarna jag hört. Sköna, roliga. Och sen så... Jag vet inte hur vi hamnade. Jag visste, jo, det var bröderna Quentin Dean, Kakon Dean och ADL. Där vi gjorde så här typ Temptation Doo-Wop fake. Allt var fake på den tiden. Med honom på någon konsert, tror jag. På någon, jag kommer inte ihåg om det var. Det var någon tv. Där vi gick uppklädda i smoking och stod och gjorde lite moves, lite såna temptations moves, lite gammal soul Motown moves bakom Orup på någon låt, jag kommer inte ihåg vilken. Och sen så ville han att jag skulle vara med i en av de här videorna med en kille som heter Brad. Och jag vet inte varför jag gick med på den biten, men det var liksom för jag tyckte Orup var en snäll och gullig kille, och det kan väl göra liksom, ställa upp på någon video, lågbudgetvideo, och stå och det var, jag blev hellre jagad av negrer eller vad säger, men vargar. Men det var kul, kul period. Skön kille, smart. Kanske ta om den titeln, eller lite konstigt kanske. Eller? Nej, men det vart ju lite så. Jag och Brad står bakom och sen hellre jagad av vargar, och sen, jag menar, vad förstod vi i den där videon överhuvudtaget, och gjorde moves och två lite bruna barn som, så det vart lite så här, jag blev hellre jagad av negrer, känns det som, lite så. Men det var det var ju otroligt oskyldigt och en kul period. Det var inte ditt musikaliska break då riktigt det här. Nej, det där var liksom, det där var bara kul att hjälpa till, jag vet inte. Det var bara för att hjälpa till liksom. Det var så här, ja, kan inte du gå den? Ja, men okej, jag kan ställa upp då. Om jag inte hittar någon annan typ. Ja. Och sen var det en jättekompis, Victoria, som idag inte heter Victoria för att hon är buddhistisk munk. Och hon koreograferade, så det var bara så här omringad av, det var en kompisgrej. En massa sköna människor som jag tyckte var om och tyckte var kul, och de skulle göra en video. Och jag kände även Orups flickvän och Sofia. Och det var liksom, det var så här ett familjeevent på något sätt, mer än vad det var ett, liksom något jobb eller någon annan grej. Mm. Så att, Men vi ska ta och lyssna på då hur det är 1989 när du får vara executive producer och skriva en text till en låt. Ah, oh, shit. That's me every day. Ja, här hör vi alltså Pernilla Wahlgren då, yeah, med Mardröm från hennes, ja, fjärde platta Flashdance då. Ja, som sålde typ 3x. Men otrolig trevlig, alltså skön. Jag har bara bra minnen från... Flashback heter skivan förresten, ja, inte Flashdance. Flashback, ja. Nej, otroligt. Jag har egentligen bara bra positiva saker att säga från den tiden. Bröderna Ingrosso, de gillar ju... att jag var supernörd och kunde programmera alla de här grejerna och hitta alla sounden och hjälpa dem. Och de var otroligt, hade otroligt koll på dansmusik på den tiden. Och lite det här soundet som man hör som låter lite cameo faktiskt. Och där har jag hjälpt till att skriva texten på den, tror jag. Och även melodin, tror jag. Så det var liksom inte självklart på den här tiden att det var liksom hiphop du skulle jobba med. Du hade liksom jobbat med lite med Pernilla här då, och Orup innan, och Eric Gadd som kanske hade rötter i hiphop men ändå höll på med annan genre liksom. Eric Gadd kan vi säga, han var ju liksom ett funk monster liksom. Och mycket Prince och annan funk, Level 42,
som inspiration. Så att jag vet inte om hiphop var så mycket hans inspiration. Det var kanske mer liksom stora R&B soul människor. P-funk mycket, självklart. Men alltså jag är, du pratar om hiphop-producent, alltså jag, nej, jag har fortfarande egentligen aldrig, jag kan inte anse mig att jag har någonsin hållit på liksom enbart med hiphop. Det har ju varit en absolut stor del av Breaking Bread bland annat, men vi gjorde ju otroligt mycket andra grejer på Breaking Bread. Jag menar acid jazz, ragga, reggae, dancehall, R&B, soul. Hiphop var liksom en del liksom. Det var, jag skulle kalla det för urban music mer än jag skulle kalla det för någonting annat. Men ändå hiphop relaterat liksom. Alltså hiphop är ju jag menar det härstammar ju från blues, jazz. Det är ju en förlängning av musikens utveckling på något sätt, och jag kan inte säga att den är viktigare än någon annan genre för mig personligen. Den är viktig, men den är minst lika viktig som ragtime eller liksom Prince eller P-funk eller till och med alltså jag kan uppskatta La Bohème liksom, en opera. Du pratade förut att din pappa var liksom lite expert på det. Jag jobbade på Operan i ett år och som scentekniker och best time in my life och helt fantastiskt. Så att det är musik bra, så spelar det fan ingen roll vad det är för något för mig. Punk, rock'n'roll, konstiga musik, folk som spelar på stenar i Togo, kvinnor som spelar i floden på vattnet, griot singing, lappjojk, vad fan, vad som helst. men i alla fall då liksom, kring det här vid liksom skiftet 80 till 90-talet där då, så liksom börjar någonstans idén födas om ett kollektiv då. Det har aldrig varit någon idé bakom någonting, kan jag tala om, för det record straight. Samman med Pernilla Wahlgren och Vito som jag jobbade mycket med efteråt, vi gjorde ju, sen när jag fick chansen att rita den här studion, första typ digitala studion i hela världen, eller precis, men kanske i Skandinavien, kanske till och med i Europa, men fransmännen var ganska duktiga på digitalt även på den tiden, slutet 80, början 90-talet. Det här var tack vare människorna på Soundtrade som vi har otroligt mycket att tacka. Hela hiphop-Sverige har att tacka människor som Monica i receptionen, som höll reda på oss alla ihop, som sprang där på den tiden, och Lasse Gustafsson som var studiechef då när jag var där, som trodde på oss, mig och Christian Falk som satt mitt emot i, vi delade på sångbås i många år. Åke Karlsson som var hustekniken och kunde allt om elektronik och byggde om nya grejer som kom, för de sålde liksom en massa musikutrustning, high-end musikutrustning till andra studios och producenter i Sverige och Skandinavien, Danmark. Seger Langensköld som ägde hela Soundtrade och var ett geni, en underbar människa som till och med uppdaterade och lödde kretskorten på Audiofile som var en av de första hårddisksinspelningsmaskinerna och kunde allting om elektronik, teknik, och senare byggde DCM CD-fabriken och tog ut typ 5 patent i CD-tillverkning. Never heard of. Så alla de här människorna, Ronny Lahti som är gud typ, med en av mina stora mentorer i ljudteknik tillsammans med Lasse Gustafsson, som har verkligen lärt mig ljudteknik. Jag kan långt ifrån det de kan, men jag fick lära mig en hel del och har bara dem till att tacka för många år på Soundtrade och som var min skola rent i hur man gör musik rent tekniskt. Så man kan säga Soundtrade med liksom slutet 80, början av 90-talet, det var liksom framtiden då. Det var verkligen en modern, fresh studio liksom. Absolut, Soundtrade var alltså teamet som var då där, som kanske växte ut ur också Alpha Records, som var ett skivbolag som fanns i samma lokaler, som var typ Style och Freestyle, Christer Sandelin som jag även jobbade med i ett tillfälle, måste ha varit en av de mest moderna
studiosna i Skandinavien tillsammans med självklart Polar som också var en sån här legendarisk studio med otroligt massa häftiga syntar, instrument och otroligt kompetenta sköna människor som jobbade även på Polarstudion. Men CG och Åke var som ett team som tog in nya senaste musikmaskinerna, kompressorer och bland annat den här maskinen som jag fick chansen att jobba med som hette Audioframe, som sen bytte namn till Waveframe, som var det största i datorkraft någon hade sett i hela Sverige typ på den tiden. Man fick typ ha så här militärt tillstånd för att ta in den här musikdatorn på den tiden, som kostade kanske närmare 1,5-2 miljoner kronor bara för en dator som hade 8 spår och 32 kanaler, mixer digitalt, 16 in och ut, omvandling realtid från 44 till 48 som fortfarande jag aldrig hört talas om sen dess. Jag tror det var någon minidiskspelare som kunde göra det av misstag ett tag, men ljudkvaliteten som var helt övergärlig. Man samplade om på 23 MHz internt, vilket gör att om man samplade ett ljud på 44-48 kHz så kunde man spela det 8 oktaver ner utan att höra några konstiga upplösning i bitarna eller någonting, för att den just samplade om ljudet internt på 23 miljoners upplösning. Men det här är inga problem att göra idag med moderna tekniker? Ingenting som görs här idag. Alltså det, fortfarande så är den här maskinen 25 år senare är liksom helt övjävligt avancerad. Du kanske kan köpa den för 10 000 spänn om du kommer över den. Då kostar den 1,5 miljon. Men i, tekniskt sett så var den här maskinen helt fantastisk. Den spelade vi in. Jag spelade in. Och allt jag gjorde på Soundtrade spelade jag in på just på den maskinen. Latin Kings skiva kanske inte många tänkt på. Men det kanske är en av de första helt digitalt inspelade plattorna i Sverige. Liksom. Ska vi ta och lyssna på någonting som du har varit bakom och varit med och spelat in? Ja, om du... Alright, come on! Alright, let's go! Falcon, I'm in here. I gotta take off in a few minutes. I want to talk about girls. I love girls. They're on my mind constantly. Is it okay? Positive. Sure. Here we go. I get raw. Girl, I want to tell you something. I love the way you keep the positive vibes jumping. You make me want to sweat whenever you make noise. The hoe and the owl meant for me and the boys. Please don't stop it. I keep going. It's really hard for me to control myself from hoeing. And I love you. Yeah, I love you. I swear to God, I always think of you. Look in my face, I don't lie, I'm too serious. The moving of your hair really keeps me curious. So keep dancing, I'll flip to a fly drum. And when you're done, I'ma chew you like gum. Yo, I see hoes, I suppose I can take a peek. Still young, but work girls with technique. To swing your beats, I check the V-line. I wanna sex you up under the sunshine. Cause there's no stopping when it comes to the nasty. I live to love, but I'm living when it's tasty. So give me a taste, it won't go to waste. Baby, slow down the pace, baby, slow down the pace. And let us enjoy what we have. Just care for you, so let me just grab. What a good, good feeling. Keep on screaming. Yes, där hörde vi alltså Timebomb-kollektivet med låten, yes, Girls. Absolut. Och på den här är också Papa D och Emmerich med då. Och du har en M-Rock-tröja på dig här då. Yes, represent M-Rock in the house. Om vi då bara börjar med liksom Timebomb-kollektivet, eller Timebomb, vad är det för någonting? Timebomb var någonting som också skedde ganska organiskt. Tack vare igen Soundtrade och alla människorna där igen. Utan de hade kanske inte Timebomb hade funnits. Soundtrade låg ju ganska strategiskt nedanför Blåkulla och Solna är ju en ganska liten skön hiphop förort med många förmågor som kommer från Solna. Och när jag satt där och Christian Falk satt där och jobbade, så kom ju alla som... Christian var ju en stor hiphop-fan och personlighet tidigt efter punken, så var på något sätt hiphopen det naturliga steget för honom, bland annat. Han gjorde ju så mycket saker. Men, och jag kände Ski, ADL hade jag ju typ hittat på gatan, kan jag säga. Men, nej, men han var ju typ 11-12 år när första gången jag
träffade på honom på något hiphop jam på Sveavägen. Och hade ingenstans att bo. Och jag kommer ihåg att jag ringde hans mamma Elisabeth och frågade om hon visste att hennes son var i Stockholm. Hon var så glad, så vad kul att han är med dig. Men ha det så bra då, hoppas ni sköter er. Och då var bara så här, klick. Så jag bara, men okej. Så att ADL varit liksom lite som min lillebror ett tag, och jag försökte look out for him så gott jag kunde liksom. Vilket var en ganska omöjlig uppgift. Men, ja, för du var typ då kanske, om han var 12 då, så var du typ 19-20 liksom. Ja, jag var väl, när är han född? Han är född 73. Ja, så jag var väl 8 år eller vad han. Så, och det var ju rätt mycket på den tiden. Så, så det var någon ganska naturlig koppling. Ski, ADL, som sökte sig till Stockholm och ville vara med i hiphop-centrumet. Och redan då som 8-åring hade han ju redan uppträtt med JBs och alla möjliga människor. Så han var ju otroligt skön liten grabb som hade självförtroende för 10 personer. Och 10 år senare kanske han hade skrivit sin första riktiga rhyme. Men han var ju freestyle master på den tiden och fortfarande. Hela det gardet som också var runt Solna. Så det, Time Bomb kändes som att det var någon självklart hiphop den tiden. Men också Solna, strategiska läget, studion, Lasse Gustafsson och Monica som välkomnade det här. Energin, Mattias Wachtmeister ska man också nämna som var en supporter av Time Bomb-projektet. Designades to Warner. Och alla som... Ja, Swing som kom från USA som hade en otroligt skön befriande personlighet som varit på något sätt för mig i Stockholms Slick Rick. Otroligt roliga sköna texter. Robert som rappar på Time Bomb skivan. Vilka mest? Ski gjorde ju Smoke on Swing. Precis, jag tänkte vi ska lyssna på låtarna. Men jag innan så tänkte jag vi skulle ta liksom den tekniska musikaliska ryggraden i Time Bomb då. Som är då du, Christian Falk och DJ Rocksky eller Dele då. Ja. Jag var mer kanske tekniskt övervakande på det projektet. Jag var med och spelade in och tekniskt och såg till att det gick tekniskt rätt till. Men de stora kreativa motorerna bakom Time Bomb var absolut Dele och Falcon och även Sleepy till en viss del som var med in och cuts och scratches. Men om vi då börjar med Christian Falk då, som du nämnde, hur var han på den här tiden? Christian Falk var ju en otroligt karismatisk, fantastisk musiker som spelade det mesta, gitarr, bas, trummor. Tekniskt var han ju också bevandrad och mycket erfarenhet från studios. Där han säkert alla saker som jag inte kände honom för från sina rock'n'roll-punkdagar så var han säkert en av de kreativa människorna bakom musiken. Han hade ju en skivsamling som med otroligt liksom, varierad musiksmak. Han var ju liksom inte den här kanske hiphop-personen eller han hade ett sånt brett musikkunnande och en musiksamling som var helt fantastisk. Man skulle kunna bara sitta och lyssna på hans skivor och han pratade om de här skivorna liksom nätterna igenom. Han visste allting om de här skivorna. Han var verkligen så här någon som gick och grävde i backarna. En genuin musiknörd verkligen. Ja, verkligen. Många gånger har vi gått runt och letat i butiker och lyssnat i timmar och efter små samplingar och grejer. Och på gott och ont också. Ibland kändes det som också att Christians skivsamling var hans största fiende, som att det var som hans bästa vän också. Att, det var, att han tävlade hela tiden mot sin fantastiska skivsamling som var av hästväg. För mig var han ju en otrolig mentor och rent musikaliskt liksom, så hur han kunde gå från en stil till en annan helt ohämmat, förstå den perfekt. Han spelar ju en trumtagning till exempel på Way-låten som gör att den är kanske den lilla magiska touchen som saknades på den. Så det var, skulle säga det var en av hans liksom största styrkor, att han var som genreöverskridande? Ja, absolut. Det gick inte att stoppa in Christian i något fack. Alltså han
det gick inte att slå honom på fingrarna om musik. Han kunde liksom allting om musik. Vem som spelar vad, hur, när, årtal. Plus att han var lika kunnig om liksom själva omslaget. Vem som hade ritat den lilla figuren eller tagit fotot. Eller plus att han hade en otroligt skön inställning till käk. Liksom, han var ju foodie, första foodien jag har träffat. En makrobiotisk food nerd liksom, som älskade det bästa inom mat. Liksom. Och du är också food. Ja, mycket tack vare Christian Falk tror jag så blev jag också foodie. Jag har inte det hemifrån. Mamma lagade köttsoppa, grönsakssoppa som hon tjej odlade själv i mest hela året. Och pappa stekte typ en äggsmörgås. Hemifrån så har jag ätit ganska enkel svensk bondmat. Liksom. Men Christian Falk måste ha öppnat mina sinnen för det bästa inom matväg. Så det här var liksom Christian Falk på den tiden. Och hur var det med Dele, DJ Rockski? Ta lite sån här förresten. Absolut, absolut. Vi sitter här och dricker rödbetor, äpplen, citron och ingefära från Brämhult. Ski gick ju också fyroteknisk som jag. Han gick ju elteknisk. Och Ski har alltid varit också nerd. Tekniskt, mycket tekniskt lagd. DJ, vilket gör att man måste vara lite teknik och sound engineer för att koppla in och koppla ut. Och, han har ju alltid byggt modeller, helikoptrar och otroligt händig snubbe liksom, som jag har varit kompis med på typ en gång. Samma dag vi träffades var vi liksom, sen dess var vi kompisar. Vi har kanske haft några duster, men inget som någon av oss ens kommer ihåg eller pratar om. Men på den tiden var han ju en otroligt genuint teknikintresserad och kunde liksom maskiner ungefär som jag och programmera, och framförallt var han ju liksom mer absolut hiphop än jag någonsin har varit eller kommer vara. Han var ju verkligen på något sätt kärnan för mig av svensk hiphop, både i dans, DJ, men även på liksom hela reggae-kulturen där han liksom toastade och även var teknisk och elektroniklagd liksom. Plus att han kan snickra och bygga, måla liksom. Så Ski är för mig en av cornerstones i svensk hiphop, mer än vad många kanske förstår. Var det liksom någon intern kamp mellan er, någon competition så liksom, vem som, eller var det liksom ni bara, eller var det liksom ett öppet utbyte som alltså som jag har inte känt någon competition med någon någonsin. Det enda jag kan inte säga, självklart var vi alla strulpellar och all over the place, men otroligt positiva, livsglada människor som bara vill göra musik och var liksom magneterna till många talanger runt om i Stockholm. Så Christian Falkski och kanske bitvis jag har väl attraherat människor liksom runt omkring oss på grund av våra mycket självklart musikaliska kunskaper, men mest kanske tekniska kunskaper och tillgång till studion på Soundtrade som vi har, människor som Lasse Gustafsson och CG och Monkan och Ronny och Åke och Tacka. Men Timebomb blev ju ganska, det blev ett ganska kort projekt. Det höll inte på så länge då. Nej, jag vet inte varför riktigt drog ut på sanden, drog ut i sanden, men jag kommer inte ihåg riktigt, men det var väl ganska komplicerat att få ihop alla och allting. Och Warner kanske fattade att de kanske var lite tidigt ute, och man måste ju komma ihåg på den tiden. Alltså, hålla på med alla de här människorna som är på skivan. Det är lite mer dagisverksamhet än vad det är och någon slags artisteri. Alltså, det är fullt kaos, alla är fantastiska personligheter. Det finns aldrig tillräckligt med pengar som gjorde att det var rätt komplicerat att hålla på. Liksom. Var det mycket liksom fest och droger och sådär inblandat i de här kretsarna? När vi var i studion och gjorde musik, då var det bara musik. Det var liksom inte något fest eller drog eller party. Utan, vi pratade om det igår för jag var ute på med
med Dogge på Soundtrade. Han höll på och gjorde en intervju där ute med ett produktionsbolag. Och folk ställde den frågan också. Och jag menar, vi skulle inte ens få hålla på i studion om det var så. Jag menar, det här var ju Sveriges mest prestigefulla studio. Skulle vi suttit och hållit på med droger på studiotid så skulle vi nog inte ha liksom kunnat suttit där som vi gjorde. Så att självklart när vi gick ut och festade, ja då festades det, självklart. Det är ingen snack om att alla var lite festprissar, men inte under arbetstid. Det var liksom otrolig skillnad på det. Så ni var ändå liksom väldigt professionella på det viset? När vi var i studion så jobbades det alltså frenetiskt, dygnet runt. Vi sov liksom på stolar. Vi ville bara göra musik liksom. Så det var liksom levebrödet då? Ni fick inkomst på det sättet? Absolut. Men inte av att göra hiphop. Utan det gjorde man gjorde andra saker för att tjäna pengar på musik. Jag gjorde ju massor med reklamfilmer och tillsammans med Christian också. Vi producerade andra artister. Jag var ju också ljudtekniker för den där studion med en maskin och en studio för nästan 2 miljoner kronor. Så att jag satt ju även och klippte mastertaper åt Roxette och spelade in trombonsolon åt Peps Persson och liksom hjälpte att vira kabel och demonstrera på mässor och en hundratals reklamfilmer för alla möjliga. Så det var en härlig blandning av massa olika grejer då? Liksom. Absolut, det var ju ett sätt att bara lära sig ett yrke, lära sig för att kunna kanske göra någon egen grej en dag som jag till slut gjorde när jag sen flyttade från Soundtrade till Finnboda. Ska vi ta och lyssna på vad ni fick ihop med de här 3 olika projekten då? How y'all feeling out there? I will, no time to spill. All right, check it. The lyrical spliff is now served, huh? So come and collect what you deserve. Action says the musical man, a cool one, spreading songs across the land. So I give good vibes to my neighbor, say I'm always there for a favor. Playing my music way beyond 10, it doesn't matter, cause my neighbor's my friend. So lend me your hand and we'll walk. Lend me your ears and we'll talk. I keep you busy and invade your mind, expressing my thoughts from all the things I find, from all my old school tapes and all my comic books. Acting like heroes, knocking out crooks. Yes, I'll be your friend and more so. Just call me, cause that's black man, red man, yellow and brown. It's time to get up and get on down. Black man, red man, yellow and brown. It's time to get up and get on down. Black man, red man, yellow and brown. It's time to get up and get on down. Black man, red man, yellow and brown. It's time to get up and get on down. Black man, red man, yellow and brown. It's time to get up and get on down. Black man, red man, yellow and brown. It's time to get up and get on down. To all the youth, we salute with a whopping all good day. Whichever way the wind blows is the way that people sway. The watermelon quest with the aid of H2O. Aiding who? Aiding us, aiding them, aiding you. Them meaning those who remain a simple few. With a thumbs down, middle finger up and a boo. With a cuss over here and a fuss. With a fuss over there and a cuss. You got a light? Yeah, I got a light. Come on. Once upon a time in a place called Dope, where I live and the rest get smoked. I talk street, a lot of slang. They talk sh- but they really can't hang. I had a knife and my boy had a gun. They weren't armed, so we make them run. Cause I'm a rough guy, call me a tough gal. Give you a puff eye, yo, I'm a bluff guy. I go sumo, slam it like Bruno. Kick what I do know and play a game of Uno. Take my album, play it on your phono. But don't steal my beat though, cause yo, that's a no-no. And I'm in this, bet I'll defend this. I'll riggity-riggity rhyme and never get windless. I'm slim, tall, sporty, I don't play ball. Because of that fact, people think I'm gonna fall. I don't think so, I'm much of a champ. Miss this, you'll get stomped or stamped. Ja, här hörde vi då alltså ett medley från lite Time Bomb släpp då. Vi hörde först That's What I'm Here For med ADL. Sen hörde vi You Guessed The Theme med Three Pieces of a Puzzle. Och sist ut Swingfly med Smoke 'em Swing.
Och du har ju fått de här på vinyl här i handen. Hela jag har ju inte ens de här själv, helt crazy. Men om vi börjar då med Ariel. Du har ju berättat lite om honom här, men vad kan du säga mer om honom från den här tiden och den här låten vi hörde? Ariel är ju faktiskt ett geni. Otroligt intelligent människa och ordsmed, enorm producent. Och nu på senare år så till och med sångare. Då var han ju liksom dansaren. Ariel fick ju alltså många vet inte det, men Ariel hade ju liksom gjorde ju allting med alla hela tiden. Vi hade ju honom på ute på mässan på modeshower där han kom ut liksom i white tuxedo liksom och gjorde headspins och presenterade modeshower. Ariel var rebel, han var en liten kleptoman samtidigt som han var otroligt rolig, charmtroll, busfrö, up to no good, och ingen kunde liksom freestyla som ADL. Liksom det bara bubblade i huvudet på honom 24 timmar om dygnet och det kom ut fantastiska grejer. Absent-minded albumet som han gjorde är för mig en av Sveriges absolut bästa hiphop-skivor någonsin. Alltså det är beatsen, samplingen han hittar som säkert ingen har liksom förstått att de kanske vi borde ha clearat. Men och projektet som han gjorde är ju ett genialiskt alltså, projekt. Så ADL för mig är alltså, har varit för mig Sveriges bästa rappare och förmodligen idag. Även tycker jag att nog samma. Även om jag inte har hört honom kanske rappa på länge. Han släppte en singel nyligen och har ett. Jag hörde det, men jag missade, jag har inte hört den än. Jag har ju hört honom rappa på svenska förut. Han har inte gjort det så mycket, men det är som min lillebror. Jag kan inte säga något annat än beskriva Ariel som den lillebror jag aldrig haft liksom. Men om vi tar de här tre pusselbitarna då. Yes. Vilka har du på bilden där? Då har vi P.O. Strömberg, Mad Mats och The Magical Medical Aaron Peary. Som är... han och ADL skulle jag kanske säga. Men ordsmed med förmodligen det rikaste ordförrådet jag har hört någon i svensk hiphop ha någonsin. A brain. Liksom. Han är... Förutom att han är en underbar, skön, städad, intelligent, autodidakt människa som typ kan allting om allt. Otroligt allmänbildad människa. Kanske ett ganska tråkigt ord, men med ett leende som får vem som helst och le tillbaks. Jag kan prata hur länge som helst med honom. Hans grejer som han har gjort med Damon, som är en annan professor i hiphop. Jag kallar dem för Professor Hip-Hop. Det är liksom, de två tillsammans är bara det mest skruvade i svensk hiphop någonsin. Det är så surrealistiskt. Salvador Dalí of hiphop typ. Ja, men det är på den nivån liksom. Ja, vi kommer ju komma in lite på deras före tiden projekt Harry and Hay där då. Ja. Liksom. Mad Mats är ju en musik... legend, otrolig skivsamlare, lover av riktigt alltså typ musik. Vem var det som sa det? All musik efter 1976 är inte musik. Men han är tillhör den här eran av skivsamlare som älskar allting som är blaxploitation och obskyr jazz och små. Han har en otrolig bred, skön musiksmak också, allt från deep house och otroligt driven kille som gör 100 grejer själv och åker runt halva planeten hela tiden idag som välkänd DJ och var en av motorerna bakom den här Boogaloo, eller som de hette, Three Pieces of Puzzle på den tiden, som var senare Boogaloo. Var väl mest teknisk på den tiden, han kändes som att han jag hade riktigt vet hans musikal, men han kändes mer som han jobbade på Söder, vad hette den studion? Vid Maria Torget, det var inga grillen, Salmonella grillen eller så här. Och var duktig på ljudteknik och studio och var liksom
personer som tror jag fick ihop, sydde ihop rent tekniskt och hela det projektet Three Pieces of Puzzle. Men jag tror Mats och Pio var väl kanske kompisar från. Och en skön trio, liksom svensk hiphop som gjorde mycket bra låtar på den tiden. Mycket, väldigt engelsk sound. Dels har ju Aaron en liten British accent som är skön, fräsch och känns befriande från allt det amerikanska som var majoriteten av allt det man egentligen hörde på den tiden. Så absolut, jag var ju number one fan av allt det de gjorde med Aaron i spetsen som verkligen, men musikaliskt var det ju absolut eget och mycket långt före sin tid liksom. Om vi tar den tredje personligheten då, så har vi ju Ricka då, eller ja. Richard. Richie Pasta. Swingfly. Swingfly. Swingfly är ju alltså den gulligaste människan som finns. Jag har ju alltså brev som han har skrivit till mig som han liksom, som otroligt gulliga, rörande brev när det har varit upp och ner och svårt och sådär. Swing är en person som jag håller otroligt varmt om hjärtat. Hans texter var ju också skitroliga och smarta. Och han är en otroligt intelligent snubbe som har en skön humor, verkligen snabb i kolan, som tycker jag har absolut fått för lite erkännande. Den här låten som de gjorde med Smoke and Swing med Ski är för mig en hörnsten i svensk hiphop, helt klart. Jag kommer ihåg det som igår. Jag som spelade in det, Ski har gjort alla beats som vi spelade in det uppe i fyran tror jag på Soundtrade. Och så hade vi, vem mer som var, Rebecca Facey som gör lilla rösten i början. Och jag ska säga mer om Swing. Men det var de tre liksom tolverna som ni fick ut då, med Swing, Three Pieces of Puzzle och ADL. Sen fick ni också ut den här Girl som vi lyssnade på tidigare då. Men ni släpper också en jullåt. Ja, Same Old Christmas, Same Old Shit. Men det, vad ska jag säga om den? Vi tror inte på tomten. Jag har inte haft någon publik innan så, men det känns så här. Om det är någon som är... Det känns helt okej. Okay. No problem, it's just om du wanna suffer through. Det var lite så tråkigt. Och, nej. Det kan vara lite minnesförstärkning. Ja, shit. Du kanske bara kommer in och bara, nu är det fel, går de. Ja, men vi är på same old... Christmas is same old shit. Men ja, enda anledningen till den låten är att ungar från förorten som inte tror på tomten, vad ska man säga? Klassiker, den spelar jag varje jul, eller den postar jag varje jul på Facebook om jag kommer ihåg. Och nu har du fått en övervakare under din tur här då? Nej, övervakare kan jag inte säga, men jourhavande medmänniska kallar jag honom. Dialesk Rockski kom på fick fin besök, Swedish Hip Hop Royalty number one. Precis, och nu har vi alltså två tredjedelar av den här tekniska och musikaliska backbonen i Time Bomb här i köket då. Absolut, jag var ju inte så mycket kreativ som Ski, jag var ju mer teknisk och såg till att det vart inspelat och sådär, men absolut, Ski och Falcon var ju absolut ryggraden i det projektet. Jag var väl kanske förlängning till någon maskin mer än vad jag var något annat. Men parallellt i alla fall med liksom det här musikaliska och ni släpper de här grejerna, så finns det också en klädbutik som kallar sig för Time Bomb. Ja, det handlar ju om att samtidigt så var alla i den här hiphop-svängen, och det var ju otroligt viktigt med paraffinalia, så att säga, gear, och hur man fick tag i den. Och det var ju ganska krångligt att få tag i, alltså det som alla hade sett i videos. Och så jag kommer ihåg, jag hade gjort någon reklamfilm eller någonting och hade liksom lite cash i fickan, så jag tar med, ja, men vi drar till London och bara köper de här grejerna och sen säljer vi dem. Jag menar, samtidigt som vi var en av de få som gjorde hiphop, så tänkte jag, men fan, det gör vi det själva, vi öppnar en butik istället. För att på den tiden var det såhär, ja, man skulle liksom känna någon som åkte dit, kan du köpa med dig tillbaka
Och sen var det lite så här, det såldes i någon kanske vardagsrum eller någonting. Någon som hade orkat ta med sig några grejer tillbaka och försökte kränga dem. Liksom. Men det fanns inga butiker i Stockholm överhuvudtaget som sålde streetwear. Liksom. Och det var verkligen noll, det fanns ingenting. Ja, ingenting. Inte vad jag kommer ihåg. Kanske det närmsta man kom med amerikansk mode var typ på Gamla Brogatan eller någonting. Det fanns kanske någonting som man kunde sy om som kanske såg ut någonting som hade kom från någon hiphop-video. Men så vi åkte till London som var det enklaste och där man kunde köpa liksom Carhartt. Carhartt var väl liksom det märket som var tack vare NWA, och jag träffade faktiskt vice vdn av Carhartt på en mässa, modemässa, som berättade att de hade faktiskt fått öppna en till fabrik på grund av NWA. Alltså på grund av att deras, de har ju aldrig marknadsfört sina kläder någonsin i deras historia. Det var en grej som man köpte i typ järnhandel eller på någon fiskebutik. Typ ja, Amerikas fristad. Och det fanns ju några märken som Korsbagage och Dickies, och det var så här arbetarkläder liksom, som hiphopkulturen tog och gjorde sina egna på, i lite för stora storlekar och sådär. Så vi åkte till London och köpte ett gäng Patrick Ewings, Carhartts, massa flumiga t-shirts, cross colors, och tog med oss liksom två resväskor tillbaks och jag hittade en liten butik runt hörnet från mig. Jag bodde på Tomtogbatan på den tiden, runt hörnet från Sleepy som bodde på hette den gatan precis, glömt bort. Men i Vasastan då? I Vasastan, och den delen av Rörstrandsgatan var ju liksom, alltså den fanns inte, det var ju liksom helt död, det fanns ingenting. Alltså, Rörstrandsgatan idag och då, det var liksom... Ja, nu är det ju liksom hippa kaféer, ja, vi var liksom, och modebutiker. Ja, vi var först på den här. Alltså, Rörstrandsgatan existerade inte på svensk Stockholmskartan överhuvudtaget. Och folk hittade dit, alltså från hela Skandinavien. Vi hade ju finnar, norrmän, danskar som kom till den här lilla butiken som vi målade, skrapade ner och liksom... Jag svetsade någon bar och köpte någon gammal bensinpump från min polare Torgny som samlade på antikviteter, coola amerikanska antikviteter. Och så gjorde vi en pappret, gjorde graffiti på väggarna. Jag byggde hela butiken. Och sen stod vi alla där på något sätt och försökte kränga de här kläderna för liksom alla våra kontakter, nätverk och... Och, där, ja, och vi hade barbershop Floyd och D-Sharp och vad heter Andres från Navigators. Han klippte hår. Sleepy. Adde var väl de som kände mest intresse för det där till slut och vart på något sätt delägare i den här. Jag var den enda som hade en firma på den tiden, så att det var naturligt att Flavor var bara en förlängning, eller Timebomb på den tiden som sedan har varit Flavor, varit bara en förlängning på för att kunna överhuvudtaget fakturera och kunna ta betalt legalt på, och hyra ett kontrakt etc. Så det här var liksom ett riktigt hiphoprum. Folk stod där och snackade musik. Det spelas musik, det klipps hår, det dricks kaffe, hängdes. Det togs 1000 foton. Det finns Camilla Cherry har väl massor med foton från butiken. Så att det var på något sätt en hubb, liksom en första fysiska beviset på en hiphopkultur, en permanent hiphopkultur. Visst, det fanns jams, det fanns de här små skivorna som släpptes, det fanns väl kanske lite på radion, Nileskär, ingen aning, som var lite, men det fanns ingen liksom något permanent skyltfönster för den här kulturen och som Timebomb vart då på ett sätt. För den här tiden hade folk slutat hänga i Kungsträdgården. Jo, det tror jag. Ja, alltså, ja, det är åratal sedan. Ja, alltså, jag är inte en av de personerna som riktigt hängde i Kungsträdgården. Så jag kan inte uttala mig om det. Jag spelade basket i Täby typ hela livet i Solna. Även om jag var där ett par gånger så var jag inte en frekvent besökare av Kungsträdgården. Men absolut, det var år senare. Det var väl, alltså, butikerna fanns ju kvar i typ 17 år. Jag stängde den för min syrra tog över den
För ingen orkar driva den. Alla vill göra något annat. Så jag gavs butiken till syrran och hon drev den i massor med år. Och då kom den kallas för Flavor, eller? Flavor. Där vi även hade Henrik Schyffert på omslaget i en stor Carhartt-jacka som Carl-Johan Paulin tog fotot av någon anledning för någonting, jag kommer inte ihåg på den tiden. Så lite märkligt, men och kul framförallt. Men alltså det initiativet är förmodligen, alltså butiken som har hållit längst öppet av alla de här streetwear-butikerna som kom och gick liksom på den, under den tiden, så var Flavor ändå, kan man ju säga, att, eller Time Bomb-initiativet varade i 17 år i, som streetwear-butik. Och där, där jobbar också din pappa, eller? Mina föräldrar hjälpte till, alltså när min syrra inte hade tid och behövde göra någonting annat, och min pappa som är idag 90, liksom, han stod där i, du vet, då var han väl kanske 80-75 eller någonting, och hjälpte till liksom. Började hjälpa till. Mina föräldrar har alltid hjälpt till. De har hjälpt liksom alla med bokföring, F-skattesedlar, avräkningar, förlagstvister. Men är liksom dina föräldrar, de förstår hiphopkulturen? Jag kan ju säga att min farsa gjorde, min pappa, jag använder aldrig ordet farsa, men till honom, Daddy Cam, gjorde sina egna tidningsutklipp av, en egna lexikon av tidningsutklipp. Och han hade en sektion om allt, liksom, medicin, arkitektur, ekonomi, religion och hiphop. Alltså ibland, alltså, i många fall så var min pappa mer ajour om hiphopindustrin än vad jag var. Och klart mer än många, alltså själva industrin bakom hiphop och namn, det som hände internationellt. Så han visste allting om hiphop. Så alltså, han hade liksom en perm som man kunde välja, ja, så kunde, klistrar man in på. Nej, det var bara en hög av utklipp med foldrar av liksom av tidningsutklipp från liksom Time Magazine, New York Times, DN, Svenskan, om alla typer av grejer bland, och sen var det liksom inte hiphop, men musikindustrin liksom, där även hiphop ingick. Så han var otroligt ajour av vad som pågick, plus att alla de här människorna var ju faktiskt mina kompisar, så att de fanns där i periferin och alla tyckte det var ganska naturlig del liksom. Tack Gud, för många av de här människorna hade kanske haft det mycket krångligare om det inte vore så att mina akademiska föräldrar, framförallt min mamma som har hjälpt oss att klara ut massa konstiga förlagsstilar som hållit på dröjt i 1000 år. Då har vi försökt komma ur och ingen förstår varför de här kontrakten ser ut etc. Hon har liksom tagit den där fighten när ingen orkat liksom. Men en person som också jobbade i den här butiken, som också var en del av Time Bomb-kollektivet, var ju Didi Sleepy då. Sleepy, ja. Han var en av dem från Time Bomb som visade ett intresse av att driva den här butiken. Och till slut vart delägare. Han gick in med lite pengar så att vi kunde kanske göra nästa resa. Vid ett tillfälle, i och med att ingen av oss hade ju en erfarenhet av att driva en butik. Så jag menar, vi gav ju alla kompisarna typ mer rabatt än vad det var kanske ekonomiskt sunt att göra. Så vid vissa tillfällen när varken jag eller någon annan orkar hade tillräckligt med pengar att skjuta till, som det hände ganska många gånger, så visade Sleepy verkligen att han, plus att han bodde runt hörnet, att det här var någonting som han ville göra liksom. Han tyckte det var otroligt kul och satsade och tillsammans med en annan kille, Adde. Så vid ett tillfälle så var det jag, Sleepy och Adde kvar som drev Time Bomb-butiken på en daglig basis. Men Time Bomb fick ju då ett avslut här kring 91-92 redan, kan jag tänka mig, eller? Alltså vad som hände där och varför dog ut? Jag menar, jag tror mycket att skivbolaget som inte hajade vad de gav sig in på.
tittar du på de här ungdomarna som är på de här som var ungdomar då, på de här skivorna, så är det ett ganska dynamiskt vilt gäng att hålla reda på som jag tror skivbolaget inte ens förstod. Jag menar, det var Christian Falk som självklart var kanske namnet på grund av Imperiet etc. som gjorde att de fick upp ögonen lite, men sen Christian Falk på den tiden också var ganska svår att ha att göra med liksom. Leverera tid eller kanske nej, så gör vi inte, eller jag vill göra 7 LP till liksom, fast de här har inte sålt någonting liksom. Så att det, jag vet faktiskt inte, det finns, jag gissar bara vad som kan ha hänt, men det var rätt turbulent och jag tror att det framförallt inte fanns något tillräckligt marknad för att fortsätta, för att det skulle vara finansiellt hållbart för Warner att fortsätta. Man kanske lite såklart för vår tid liksom. Mm. Och man ska tänka på att de här stora namnen idag liksom, ja, de var inte etablerade. Nej, ADL, och det var ingen som visste vem Aaron Perry var och, nej, absolut och Swingfly liksom. Nej, det var ju lite ett kollektiv av lika barn leka bäst, som fann varandra i studion och gjorde de här små alls frimärkena som jag kallar dem, hiphop-frimärkena som håller i hundrade miljoner år framåt. Mm. Men en annan grupp som inte många kände till vid den här tiden, som dyker upp året efter, som du ser för första gången och som DJ Roxky sitter här bredvid också ser, en grupp från Botkyrka. Det är Rap SM 92. Det var ju härligt, alltså hiphop var ganska bra drag då faktiskt. Det var ju Infinite Mass, det fanns ju en otrolig energi, hela den här West Coast NWA, och framförallt såg ju hiphoppare ut som mer latinos också. Vi hade ju liksom, det var så, först var kändes rappen väldigt liksom afroamerikansk, om det är ett korrekt politiskt korrekt terminologi, men sen så suddades det ut också med House of Pain och Third Base, Cypress Hill. Det gav nog energin till hela den här latinska och även Infinite Mass var ju verkligen en blandning, salig blandning, människor med otroligt olika bakgrund som jag har förstått det. Du hade Polar Bear, du hade Rodde, du hade Amir, du hade Iron African, Bashir. Han var med i början. Ja. I början när han gjorde Shoot the Racist. Precis. Ja. Ja. Så att det är, alltså Infinite Mass var ju en otrolig otrolig energiklick i hiphop världen som tror jag inspirerade många och dynamiska kids. Ja, verkligen. Smarta som fan, och alla har ju lyckats bra efteråt och så vitt jag har förstått. Och då var Latin Kings där och skulle uppträda Snubben. Men de hade ju inga utrustning och ingen tillgång till studios eller någonting. De hade ju suttit och gjort låtar typ i 10 år redan. Som ju folk inte kanske vet. Men fast de hade ju suttit och rappat och skrivit på beats, instrumentaler liksom. Och så hade de lyckats gjort den här showtapen på kassett. Som de hade gjort genom att trycka rec stop. Och loopat en bit, spelat in en loop från en skiva genom att trycka rec stop tills det var tillräckligt långt så att de kunde uppträda med den här låten. Vilket bara det är ju liksom imponerande. Men tyvärr inte höll riktigt i det här rap SM. Så att jag sa till dem, grabbar, ni kan inte uppträda med den här tejpen, det är så synd för ni har sån jävla skön style och låten är grym och men bakgrundsmusiken låter, det är liksom man satte på den här kassetten där och det bara, bruset var nästan kanske lika högt som låten. Och jag sa, men vi åker ut, tar med skivan och så åker vi ut till Soundtrade och så gör vi en show that liksom, och så kör ni den liksom. Och de bara yes, cool, vi bara drar. Och vi åkte ut och gjorde den här och sen kom de, lyckades komma trea. Och för mig var de mina favoriter helt klart, på grund av att det var på svenska. Doggy var karismatisk, skitcharmig, kul. Ja, allt som jag tycker om i musik, när det är liksom befriat och roligt, då köper jag det liksom. Mm. Jag kommer ihåg, vi satt i juryn båda två, alla bara, vad fan är det här för skit? Men det var båda. Mm.
Och det är en sak som jag har tänkt på. Jag har bara suttit och hållit käften om det. Men och det med att vi har inte sett varandra på ett par år nu. Att det går de sinnelag som ligger bakom mycket av det vi har åstadkommit. För brorsan har alltid varit funtad på det sättet att när vi såg, eller vi inte såg möjligheter, så gjorde han det. Och tack vare vårt samarbete så har vi åstadkommit så mycket. Men jag tror inte vi hade gått till hälften av ställena om det inte hade varit för just Gordon och hans blick. Men också den attityden av många av oss var väldigt förutspräglade. Och det innebär att man anammar ett utanförskap som inte Gordon gjorde. Och det var egentligen vår räddning i mångt och mycket. Och jag har tänkt på det de sista två dagarna väldigt, väldigt mycket. Om att det där tänkte vi inte på när det väl hände. Men det är sanningen. Ja, intressant, du berör en punkt där som jag pratade med dem om. Jag träffade Musse i morse på Musse Hasselvall på bussen på vägen hit. Ja, hur är det att komma tillbaka så här till xenofobi Sverige liksom, i invandrarfientliga Sverige? Jag liksom, personligen har jag aldrig sett rasism. Alltså, jag har inte ens brytt mig. Jag kommer från ett litet ordspråk som min pappa alltid sa till mig: sticks and stones may break your bones, but words can never harm you. Och med den mentaliteten har jag liksom vägrat att ta till mig det. Liksom, jag har aldrig, det har aldrig varit ett problem. Däremot har jag sett människor, alla som varit omkring mig, som där rasism har varit ett problem. Kanske därför har jag också kunnat hjälpa till utan fördomar, utan judgment, utan bara se till, ah, men nu gör vi det här, vi skiter i det där. Men många har alltid sett det som ett problem och kanske gjort det mer ett problem än vad det kanske behövt vara. Så jag sa det till Musse också i morse, jag har bara valt bort det där, jag ser inte rasismen. Den enda traumat jag kan säga att jag hade från min barndom, det var när jag fick tjejernas nyckel till simhallen för att de trodde att jag var tjej med mitt stora hår och liksom. Men det är det enda liksom, traumat jag har från barnhomen och rasism. När jag hörde raggarna åka förbi på Sveavägen och skrika liksom, jävla nigger go home liksom, och gjorde så här apljud och allt vad det är. Alltså jag tyckte det nästan var komiskt. För jag tittar stackarna som sitter i den här bilen halvt fulla, och vad ska de göra? Ska de åka ut till sin bondhåla igen med sin bil som de ska mäcka med hela vintern och komma in, och det enda claim to fame de har, det är liksom att de ska skrika liksom otroligt ointelligenta glåpord efter mig som överhuvudtaget inte bryr mig vad de håller på med, förutom att jag tycker deras bil är skitsnygg liksom. Så att jag har aldrig brytt mig om det där någonsin faktiskt, och aldrig sett det som en hinder eller någon negativt del i mitt liv. Jag kommer ihåg till och med en pappa dök upp på söndagsbolagen i DN i kultursidorna, en sån här bild på min pappa liksom, på första sidan på bilagan, bara stod på muren bakom, så står det så här: nigger go home. Och jag bara tittar på den här bilden, och min mamma var så här lite rädd för att jag skulle reagera på den här. Det är ju faktiskt din pappa som bara av en slump liksom går förbi. Jag vet inte vad artikeln handlade om det var just invandring eller rasism jag kallar det inte rasism, för jag anser att det finns bara en ras, den sista dog ut 30 000 år sedan i Spanien. Så tittade jag bara på bilden, och först var jag så här lite chockad, och sen bara, nej, fan, det är bara en slump. Ja, vadå? Jag vet ju vem min pappa är, jag vet ju vem jag är. Det är liksom bara så här, fuck it, jag bara, whatever. Så att jag har faktiskt sen den dagen, och tack vare mycket att jag haft båda föräldrar som en var svensk och en var svart amerikan, så har jag aldrig haft något identitetsproblem. Många som Tempest Adele, som jag kan prata för, vet jag att kanske hade inte samma familjeförhållanden, vilket handlar mer om liksom kanske en fadersgestalt som saknas, eller splittrad familj, eller någonting som gör ont i ens liv, som gör att man kanske projicerar någonting negativt aspekt på sig själv och sen reagerar ganska aggressivt mot det, vilket är hälsosamt som fan. Men jag har aldrig sett det i mitt liv som ett problem liksom. Och därför vill jag också kanske hjälpa folk, kids som jag tyckte om och hade kreativitet och energi, som inte kanske hade haft samma chans och trygghet som jag hade, som hade ganska oförskämt
bra uppväxt. Men en grupp som såg rasismen i samhället, det var ju just Latin Kings då, som du såg musikaliskt och tog till studion. Absolut, men man ska komma ihåg att Latin Kings på den tiden, förutom att de berättade saker som de hade varit med om en helg, som jag aldrig ens varit med om i hela min uppväxttid, i en liten höghus i Hägernäs i Täby, såg jag som otroligt genuina, otroligt snälla, gulliga, omtänksamma, smarta, skitförberedda. Så de var så förberedda, så de var liksom mer förberedda än kanske någon annan person jag träffat på vad de verkligen ville göra och var de skulle gå och åka någonstans, på vilken resa de skulle ta. Så att Salla, smart som fan, skrev mycket av och visste exakt samplingarna som skulle användas. Jag hjälpte dem med sound och kanske programmerade mycket beatsen och tog in en massa folk, musiker också som vi använde, som René Martinez, George Bravo som spelar på Les Chord. Les Chord som spelar, som var min styvfar på den tiden. Men det var ju verkligen de som... Snubben till exempel är ett bra exempel, själva videon. Alltså, vi måste göra en video, då låg de inte på Warner än. Men det är ni som måste göra ett storyboard. Två dagar senare kom de tillbaka som ett värst jävla storyboard. Alltså, professionellt storyboard med små rutor och små gubbar. Och exakt vad som hände, exakt vilken textrad liksom, det skulle filmas så och så, så. Så det var liksom... De var genomtänkta, det var inte bara ett gäng spolingar. Liksom. Nej, det var otroligt liksom... genomtänkt, smart, kul, för de garvade, alltså man måste komma ihåg att det garvade så otroligt mycket. Dogge var ju en otroligt skön, karismatisk, liksom bavar människa, och Bröna Salazar var tänket, de var hjärnan liksom, som sa inte så mycket men gjorde desto mer liksom. Och det var en fantastiskt skön kombination, för de var verkligen kompatibla med varann. Och de lät liksom Dogge, klassens clown, lite... De släppte lös Dogge under premisserna som de hade satt upp. Liksom. Och det var en lek liksom, och det var kul. Och bröderna, de garvade som fan. Och Dogge, för han var skön och spontan och kul. Och alltid var med och lyssnade mycket på Salla. Och hade otroligt förtroende för Don Cheppe var organisatören... graffiti-killen som man hade koll på liksom, hur det skulle se ut. Salla musikaliskt och Dogge liksom, ansiktet utåt. Och för mig var det liksom en perfekt kombination människor som var liksom ämnade att lyckas. Det var, liksom, det var omöjligt att inte lyckas med. Vem som helst skulle ha gjort det jag gjort, tror jag. Mm. Men om du då var liksom mer så här tekniskt ansvarig i Timebomb, så här gick du ändå in och mycket för produktionsbiten och gjorde liksom musiken. Ja, jag menar, de hade ju ingen riktigt teknisk kunskap alls, utan så jag styrde upp det liksom. Det var mer som en förlängning av Salas producent ambitioner och vision, samtidigt som jag la min lilla touch och försökte hjälpa dem hitta soundet och föreslog grejer. Sen kom de med mycket förlager och beats, på beats som de hade gjort, skrivit texterna till, som vi gjorde om så att de lät liksom lite svenska, plus att de tog med sig sina barnskivor, svenska barnskivor som vi samplade och la in, i en kombination, salig kombination av mina vänner som jag tog in, som Desmond, Leafnuts, Boastin, var naturliga kontakter med via Desmond tror jag, och Gary Leafnuts och även Ski. Du ringde mig och frågade om vi hade någon som kunde köra ragga på svenska. Då jag kommer ihåg du och jag konstaterade att Leafnuts skulle inte gå, men jag sa Boastin. Ja, Boastin. Och the rest is history. Ja, precis. Och Boastin var ganska svårt att få igenom hos skivbolaget, för att de skivbolaget var med, han är för gammal liksom. Och vi bara, va? Vad menar du? Han är väl mycket äldre än Latin Kings? Och vi bara, ja, och? Va? Vadå? Nej, men vi måste, kan inte ha någon annan på refrängen än Daddy Boastin? Va? Och de bara, alltså det var liksom Dogge var liksom hur, det var nästan handgemäng, alltså de var så här,
de skulle bryta kontraktet. Ja, men det var liksom på den nivån. Så här, men vad ska de börja gidra om vår grej? Det har väl ingenting. De har ju signat oss nu. Signingen är ju ganska historisk också. Det är en skön historia om den. För att på den tiden var det ju Stefan Grahl som var enda typ musikadvokaten typ i hela Sverige. Och han satt ju på båda sidorna av staketet kan man säga på många fall. Så att det var ibland representerade skivbolagen, ibland representerade artisterna på grund av att brist på advokatbrist med motivering av advokatbrist vill jag tro i alla fall. Men idag så kanske det inte skulle vara möjligt. Men så den dagen jag lärde mig otroligt mycket av Stefan Grahl. Han var otroligt trevlig, snäll människa som i och för sig har vi spenderat en och annan krona för att kunna kanske få den kunskapen. Men samtidigt lärde vi otroligt mycket. Så jag lyckades få förhandlat otroligt på den tiden. Ett fantastiskt bra kontrakt. Även om det var ren highway robbery stöld. Om man ska dra skivbolagsbranschen i en enkel mening så är det vuxna män som lurar barn på pengar. Där är ungefär vad skivbolagsbranschen, alltså ur min synvinkel, är. Även idag alltså? Ja, absolut. Nu kanske lite mindre svårt att lura barn på pengar i och med att det blir mer och mer digitalt och mer transparent och vi har mindre och mindre fysisk vara som inte, där man inte kan gömma kostnader så mycket i produktionskostnader, utan alla idag kommer ju oftast med en färdig master eller någonting. Så att skivbolagen har ju kanske otroligt mycket, resultatet, det finns 3 skivbolag kvar typ av de här stora som var kanske 10 på vår tid. Så att de har lite inte fattat internet eller kanske bara väntat ut, eller jag vet inte, vi kan gå in på konspirationsteorier senare. Men i alla fall så kommer vi in i den här dagen för skivsigningen med Latin Kings och jag lägger fram de här kontrakten. Jag kommer inte ihåg, Stefan Grahl var väl inte där, han har väl liksom gjort sitt jobb. Och jag lägger fram de här kontrakten och Dogge bara, fan, hur vet jag att det här är rätt kontrakt? Liksom. Ni kan swappa dem på vägen, liksom. Vad fan vet jag? Och jag bara försöker lugna dem. Nej, men det är lugnt, Dogge. Jag har liksom, det här, det är okej, det här är bra kontrakt. Och Dogge bara, men jag skiter i vilket, jag vill bara göra min skiva, liksom. Jag bryr mig inte. Men när vi kommer in där så bara, vad är det här för något? Vadå, världens största skivbolag och inga bullar. Du vet, okej, kaffe, men vad är bullarna då? Liksom. Och Sanji Tandon, kommer jag ihåg, han bara satt och skruvade på sig. Kan vi fixa några bullar eller någonting? Det var så här. Och de skriver på det här kontraktet och Sanji, man ska kanske nämna någon namn, men han får suga i sig det, men han ska ha credit för att han faktiskt signade Latin Kings. Men han skämtar, försöker skämta liksom, och man, Dogge, nu har vi lurat dig, nu har du skrivit på liksom. Fick det i och för sig korrekt, men Dogge är, han bara, vad är det med dig? Vill att tänderna ska flyga? Liksom, han var bara skitsnäv. Hur fan kan du säga en sån grej? Bara försöka vara rolig när vi signar vårt liksom, livs första skiva. Sitter han och försöker göra sig rolig över liksom, den här signingen. Och när vi kommer ut från det här skivbolaget så säger Dogge, hey Godde, kolla, jag tjålar de här skivorna. Men det var innan jag skrev på. Så här stulig skivor liksom innan signeringen och liksom för underbart alltså, kan jag säga, jag är fortfarande kär i de där barnen. Ja. Ska vi höra hur det lät då när första singeln kommer ut? Släpper som en bomb i svensk hiphop. Ja, det är klart, jag är arg på det här jävla invandrarpacket som kommer till Sverige. Det är anarkister och kommunister och invandrarpack. Men ni minns ej när. Kanske var det när ni sög den här. Skämt åsido, så kanske ni minns att jag är medlem i The Latin Kings. Så se då till och hänga med. Det fattas bara att reta till 3. 1 och 2, 1 och 2, 1 och 2. Resultatet, det blir 3. Kungsgatan, stanna upp och kolla klockan. Den var redan kvart i 10. Jag kunde gått på bio. För kedja skulle mötas alla. När några idioter dykte upp och trodde det var ballan. Gruppatino sa sig upp i alla. Han var med polarna så han måste.
Ja, här har vi alltså Latin Kings med Snubben, första singeln ut från... Den släppte vi faktiskt på Alpha Records på den tiden innan vi signade till Warner. Och mycket tack vare Jens Segelangensköld, Lasse Gustafsson, Monica Åke, alla Ronny på Soundtrade. Nu fick du debutplattan här från 94 då. Välkommen till förorten. Ja, som tror jag Salla tog omslaget. Texten Välkommen till förorten tror jag i Käppe som jag gjort. Polare Oscar har väl hjälpt oss med själva omslaget och layouten. Och videon, inte många vet ju att den här pluggade kopian som de sjunger om i videon är inte en kopia, utan det är en riktig Beretta som faktiskt Seger Langensköld fixade en vapenhandlare. Alltså skivbolags... man helt enkelt som fixade. Ja, som ägde skivbolaget. Han var väl kanske inte den som drev skivbolaget Alpha Records, men han var ägaren bakom Soundtrade Studios. Och han såg till att vi fick alla de här vapnen. Alltså en riktig Uzi, en riktig Beretta, en riktig som vi viftade med på Kungsgatan och fejkade slagsmål och allting. Och den här som hade vapenlicens, och förmodligen hade han ju redan ringt Säpo och alla möjliga. Det kanske inte vi visste om, men där stod vi, jag med en Super 8-kamera och en assistent och riktiga pistoler liksom, på Kungsgatan och viftade. Då vi stoppade in en kork till en tuschpenna i den här Berättan för att den skulle se ut som en pluggad kopia. Vi gjorde det några år senare med Stonefunkers, men då var det så här ärtpistol med Wreck the Show, och då kom det typ tre paketbilar liksom, och bara liksom, vad håller ni på med här? Ja, men, den är av plast liksom. Några år tidigare stod vi på Kungsgatan med riktiga vapen liksom. Och ingen jävel visste om att det var liksom. Och det var liksom, såg inte ut som någon filminspelning. Jag hade liksom en liten Canon Super 8 kamera ingen så här avspärrning eller några kids, och de hade ju självklart hittat sina polare som skulle vara de här personerna som spelade mot dem i, och det utdelades karatesparkar och det gjordes om och tagningar och liksom. Men det var en underground feeling på hela projektet då liksom. Ja, men allt var väl underground på den tiden. Jag menar, bara att budgeten som säkert var kanske hamburgare liksom, och busskort eller någonting. Jag vill att det mesta gjordes på den nivån liksom, den ekonomiska nivån. Jag skulle kunna inflika och säga att allt gjordes på den nivån. Jag kommer ihåg, vi satt där på 90-talet och konstaterade att de har ju fetare videobudgetar än vi har totala LP-budgets. Så hur ska vi någonsin liksom försöka konkurrera med amerikanska produktioner? Det var ju dilemmat hela tiden. Mm. Men vi gjorde så gott vi kunde. Ja, precis. Mm. Men svensk marknad är ju värdelös. Vi har ju alldeles för få människor i det här landet för att man överhuvudtaget ska kunna hålla på med konst överhuvudtaget. Vi skulle behöva åtminstone 40 miljoner till invandrare för att det ska överhuvudtaget bli intressant att hålla på med kultur i Sverige. När man sätter lite statistik och jämför till exempel med antalet människor i Manhattan per kvadratkilometer, skulle det bo lika många människor per kvadratkilometer på Öland, skulle det bo 450 miljoner människor på Öland och ha 900 broar och tunnlar. Det är ungefär att förstå perspektivet hur lite folk som bor i Sverige per kvadratkilometer. Så att det finns, om det är ni som bestämmer där ute och lyssnar, så har vi plats, pengar och utrymme för en massa mer människor för att vi ska slippa käka räksmörgås. Men trots att det bara är så få människor i Sverige då, så ger ni in ett... Jo, men det är större än vad vi är. Det är det som vi kan identifiera oss med, alla. Den här kulturen som bara är det mest karismatiska, mest innovativa, mest färgsprakande, som innehåller inte bara musik utan dans, konst, film, ett annat sätt att kriga liksom, rent med dans, battles, rap, ett annat sätt att tänka. Ja, det var liksom ett otroligt ett socialt liksom kall på något sätt, som tog oss med storm, tog hela världen med storm.
För 1994 mot 95 så startas ett bolag som heter Breaking Bread då. Mm. Och det är du tillsammans med Ski, utan Christian Falk den här gången. Ja, Christian Falk, jag vet inte vad som faktiskt hände. Jag fick möjligheten att hitta en lokal ute på Finnboda som jag gjorde i samband med slutet av tiden av som jag inte har gått in på här, men det är Whale som faktiskt också kanske gör det lite möjligt att jag kan sluta på Soundtrade. Jag åkte ju faktiskt bort i 4 månader och gjorde den här skivan i Spanien med Henrik och Kia, och jag kom tillbaka så hade jag faktiskt redan Finnboda tack vare Kenton Noll som är en kompis till mig och amerikan, otroligt kreativ arkitekt och designer som jag håller varmt om hjärtat, och vi har jobbat och gjort projekt tillsammans. Ger mig i stort sett hans lokal på Finnboda som är en helt crazy lokal ovanpå Diesel som satt där ute också, Docklands och mycket andra kreativa konstnärer etc. Så att vi startar, och Christian jag vet inte, han hade sin egen, han satt väl kanske kvar. Det hände väl också massa grejer med Christian samman, och han gjorde i 7 Seconds. Så han tog sin egen väg. Det gick ju, han fick ju ett otroligt bra erkännande med det och massa projekt. Och kanske var lite klar med hiphop på något sätt och ville ju göra andra saker. Men i alla fall, Ski, jag, Desmond, fann varandra. Damon, Frosty Frost, ADLs. Så att vi hade väl 5 studios där ute. Jag hade en, Ski hade en, Desmond hade en, ADL hade en och Damon hade en studio ute på Finnboda. Vi hade varsin studio och alla gjorde sina grejer med olika artister, med olika, och alla hjälpte varandra och allting spelades in samtidigt. Det var inga så här sångbås eller väggar eller... Dele satt under mig, jag satt ovanpå honom, fast det var liksom bara en trappa och en liten dörr emellan och plåttak och liksom, och allt läckte in från överallt, men ändå så det är ingenting som hörs på någon skiva att det, Men vi ska ta och lyssna på första artisten ut från bolaget. Aha, det var det. En person som kanske var för gammal för det här bolaget, han var för gammal för Latin Kings enligt bolaget. I alla fall 1994 så kommer de här. Kom igen då! Alla invandrarna, alla flyktingar, passa det jävla noga. Okej! Okay. Bojaka! Original skinhead-snack. Vi gillar inte de invandrar på Kunemi. Original skinhead-snack. Vi gillar inte de invandrar på. Första jag hört, första jag vet, regeringen snack om krispaket, 112 miljoner till en vandjabaket, 1000 människor ifrån Turkiet, från Iran, och Iran lämnar kriget, som bor i Sverige under svensk tighet, många bor i stan, några på landet. Vad händer till svenska gamla livet? Original skinhead snack. We gillar inte dem in vandjabak, hear me? Original skinhead snack. We gillar inte dem in vandjabak. Freedom Squell på diskotek, bro. Kiga jävla invandra gänget, förstår vårdan liv. Ja, och nu tänker jag att DJ Rockski då, eller Dele, får vara med i det här samtalet också. För det var ju ni som var liksom hjärnorna bakom Breaking Bread tillsammans med Desmond Foster, kan man väl säga, eller? Kommer ni nära mikrofonen? Och det som vi hörde här då var ju Daddy Boston med Original Skinhead Snack från hans första 12 från 94. Också Hela Dan kom här också 94. Hela Dan var väl första 12 som vi släppte. Mm. Och sen så kom Skinhead Snack, släpptes aldrig faktiskt kommersiellt. Men Hela Dan, finns den på vinyl verkligen? Den finns bara på CD. CD, jag tror bara finns på CD. Vänta, var Hela Dan, sen så kom Stor Stark. Och Skinhead Snack var den tredje vi spelade in, som var Emma då kom ut som singel. Men det blev en liten paus där och Sonett Polygram. Precis, Polygram som ägde Sonett köptes upp av Universal. Terje, Madman Terje, som verkligen var en av key people för Breaking Bread och älskade det vi gjorde. Alla fick hjärtat sparken från Polygram och Sonett och allting i samband med att Universal, han gick bara över till Mega, som gjorde att vi också signade människor där borta istället för att
Polygram och Universal hade ingen vd i typ ett år. Så det fanns ingen som bestämde eller kunde göra några beslut. Eller, och vi hade två, tre grejer i lager. Desmonds skiva, Leafnas skiva och Daddy Boastens platta som var i stort sett klar för släpp. Och ingen som kunde besluta någonting om någonting. Och då hamnade vi i ett limbo i liksom ett års tid där det var bara så här, vad fan gör vi? Vi kan inte göra någonting. Ingen vill göra någonting. Vi fick bara vänta. De hade sagt att de, ja, men vi släpper inte Leafnats platta, men vi hittar den ändå så här på Åhléns. Alltså det var bara liksom jättekonstigt. Allting var helt märkligt. Ja. Och vdn som tog över efter Terje var Ola Håkansson. Ola Håkansson som på något sätt orättvist fick ärva Breaking Bread när han höll på med Stockholm Records. Och det vart en clash direkt på grund av att han tyckte inte det var så kul att jag gav artisterna 14% royalty. Som var typ dubbelt kanske mer än vad han gav sina artister. Så han var ju rädd kanske för myteri på Stockholm Records eller någonting. Och förstod inte alls min synsätt och politik. Vi gav producenterna 5% och behöll 5%. Och jag menar, ska ni få 75% av någonting där vi gör allting? Och ni har ett problem med att jag betalar artisterna hälften av vad de borde egentligen ha. Liksom, så att det bara skar sig totalt. Jag bad honom i stort sett vad heter det där? Det växer peppar eller någonting. Spanien eller? Nej. Dra ditt peppan växer. Ja, precis. Så att jag sa bara att jag kan inte acceptera det. De gav oss någon slags nytt kontraktsförslag och jag sa att det här kan inte jag skriva under. Det här är ocker, det här är stöld, det här är liksom en riktigt dålig deal. Och jag, i den sambandet så upplöstes Breaking Bread och jag drog till Frankrike då. Kände att jag behövde bara göra något annat uppbyte. Det var liksom mycket, mycket jobb för väldigt lite betalt och uppskattning framförallt. Terje var ju faktiskt en som hejade på och gav oss liksom energi och såg till att vi hade liksom pengar och budget och grejer att göra saker. Och sen så bara var det så här tyst i ett år utan någon som helst stöd och bara nej, ja, bara till, nej. Till fortsatta projekt och inget gehör. Vi kan exempelvis Terje Engel som signade oss till Polygram, han var gammal personlig vän till Chris Blackwell som hittade Bob Marley. Så det var sådana lirare. Jag kommer ihåg, han berättade personligen av när Chris Blackwell gav Bobban och dem, jag kommer inte ihåg hur många tusen dollar, så de tog till Jamaica och de tyckte det att ja, det är ju sista vi ser av honom. Mm. Men så dyker de upp i England med en master ett år efter och det var Catch a Fire. Mm. Så att, men Terje hade... Han hade en naturlig link till det vi gjorde och älskar och förstod det vi höll på med. Så big up till Terje Engel, Madman Crazy. Var nu? Terje, jag har fortfarande kontakt med honom på Facebook. Så big man, kul som fan, crazy, music loving. En av de få människorna som fattade vad vi höll på med tillsammans med Anders Engström också från EMI som var som gav oss chansen och stödet med EMI Publishing i ryggen som i sin tur förstod inte alls vad vi höll på med. Men Anders Engström var en av de tidiga visionärerna och en nyckelperson i Breaking Bread och även Latin Kings. Men under de här åren då, 94-97 så får ni ut ändå väldigt många 12-or, mer 12-or än vad många andra bolag i Sverige har fått ut och en hel del album. Och många är liksom, även om de inte fick cred då, så är de etablerade artister idag eller legender som har lagt ner. Ni släppte till exempel två EPs med Ayo, Chimney Heads med Swingfly och Freddy Krueger. Absent Minder då med Vlad C och ADL. Leaf Nuts från Chill och Leafy släpper och ser. Absent Minder, det är ju många fler som man måste. Mike Bolado, Buckshot eller Buckshot Thief, Swing är med, Omar är med. Det var liksom ADLs posse, det var hans liksom
crew som han hängde med och försökte göra någonting med som är för mig en av absolut Sveriges bästa album. Om vi tittar på Extreme Paranoia in Stocktown så är den fortfarande till dags datum bland det absolut bästa som har spelats in här, tycker jag. Jag menar, jag kan lyssna på den fortfarande och inse hur långt före sin tid Adam var med den. Ja, vi ska titta på alla släpp tänkte jag här fysiskt. Jag ska plocka upp dem. Men grupper som ni också arbetar med var ju då Aaron Pierce, Boogaloo där PO och Mad Mats var med, precis. Stone Funkers. Vi har ju Daddy Boston som jag har nämnt. Och också Hearin A då, bland annat. Sen finns det också lite ytterligare artister. Men det är ju alltså vilket fantastiskt gäng ändå. Happy All Right. Happy All Right, två blåbär. Kommer ihåg då. Två blåbär hamnar ju i den här perioden då vi inte hade något egentligen skivbolag som och de signade till Mega. Men den skivan mixades och jag träffade Mattias igår från två blåbär. Hans motivering var att anledningen till att han ville jobba med oss ute på Finnboda med mig och för att vi lagade så god mat. Ni gjorde det? Ja, det lagades mat hela tiden. Vi hade Ski i fantastiskt. Han är också foodie ute i fingerspetsarna. Och du har aldrig lagat mat åt mig? Alltså. Inte ännu, det får vi fixa. Jag på den tiden var mästare på att laga pasta för 20 pers. Vi hade han hade en kaffemaskin. Ett gammalt schabrak som Fema. Blir man latteberoende där. Och sen var ju min styrfar på den tiden Les Cord, grym på att laga käk. Han kom ut och lagade oxtail. Och Pappa Bull kom ut ibland och lagade käk. Desmond var känd som vittlingmannen. Han lagade stekt fisk. Och Leif Nuts ringde från bussplatsen varje dag. Where we have to eat. Det var många matkulturer som möttes där i Finnboda. Alltså det var ett kök. Alltså, köket låg i mitten av studion, liksom i en central del av studion. Bakom köket satt Damon och framför köket satt Ariel. Och mitt i köket hängde alla och alla hela tiden. Så att, alltså, Breaking Bread var egentligen nästan lika mycket matlagning som Beatmaker. Det hör man ju också i namnet Breaking Bread. Det var ju hela tanken. Jag kan berätta en liten snabb anekdot. Det var när vi höll på med Boastings platta så tog vi en lunchpaus en dag. Och Henry Schyffert kom på besök. Och vi satt och snackade vid köksbordet. Och det tog inte en vecka innan det dyker upp en sketch på ZTV med ett rastainslag då, direkt lyft från matbordet på Finnboda varv. Så det var ju liksom, det var ett stort kulturellt kök egentligen. Så Nile City kanske också hade inspirerade grejer? Vi hängde ju, speciellt Schyffert var ju via Whale då till exempel, men det var en period där vi hängde. Ja. Men hur var ADL i köket då? ADL vet jag inte om han kunde ens koka pasta utan att bränna vid faktiskt. Men jag vet inte. Jag har aldrig sett ADL laga mat i hela mitt liv, tror jag. Man ser honom knappt äta. Nej, knappt. Ja, precis. Han bara rappar hela tiden. Han rappade och satt framför och gjorde sina beats. Han gjorde ett jävligt skönt projekt med Rebecca Deruvo. Som hängde ett tag ute hos oss, som var då så här lite MTV personality i London. Ja, just det. Och Downstairs Department hette det någon. Det låter bekant. Ja, kanske. Jag ska rota fram de här datorna nu. Hon sjöng ju som en jävla galning, skitduktig och tonsäker och hysterisk kul tjej. Så det Adam gjorde ju massa, ADL gjorde ju massa grymma små hyss och experimentmusik där ute och även var med i Stone Funkers, som egentligen anledningen till att Stone Funkers hamnade på Breaking Bread. Det är ju Adams förtjänst som uppträdde mycket med Stone Funkers och med min hjälp lyckades signa dem med Terje och Breaking Bread och Sonett Polygram och få pengar till att spela in den skivan och Rector Show, som också är ett funkmonster. Bröderna Larsson, Torsten och Emrik och Joe Watts
Ian, vad heter han som spelar gitarr, Cheese, David på Moog. Och så det var ett otroligt skönt projekt som jag mixade med Ronny Lahti på Soundtrade. Vi var ju tajta allihopa också. Speciellt grabbarna i Stone Funkers, Mark. Papa D, och den där tjock klick från Göteborg. Och så att, och vi hängde ju så att det blev ju... The Swedish Stockholm-Gothenburg connection var skön. Skön. En av de få, tror jag. Stockholm-Göteborg collaborations faktiskt. Vi hinner tyvärr inte gå igenom alla släpp från Breaking Bad, men jag tänkte vi gör ett nedslag i tre stycken släpp som ni kan bara berätta lite kort om. Om vi börjar med Addis Black Widows debutskiva då. To mean happy, no, I'm overjoyed. Beep the sports because got something to say. Smell and see and run, there's a bomb coming your way. I think you better check, vision my set and straight. I wanna go, I gotta go, then go before you late. So come on down and feel the crowd, Mr. Benjamin. Yes, I didn't ever only sweat for the sun. It's going on, word is born, so gotta stay in school. I'm 19 years old, but my mom made me pretty. Listen, I'm freezing, chops getting naughty. The Battle of Adwa. Battle of Adwa var, det var 199 års jubileum på det igår eller förrgår, tror jag. Ja. Alltså Battle of Adwa är ju Etiopiens självständighetskrig mot Italien. Italienarna. Ja. Pigeon och Cream Pigeon. Desmond mötte dem i Göteborg under något gig. Och kommer han tillbaka, då hade inte vi flyttat in till Finnboda. Utan vi hade en, jag hade en liten lokal som jag delade med Damon på Norrtullsgatan på Odenplan. Och han kommer tillbaka från turné med en kassett med ett band som han har träffat. Jag hör skiten och jag bara, wow, vad är det här för någonting? Och jag tror Gordon fick höra det i samma veva. Panka allihopa. Så drar jag till Anders Muren som var våran förläggare innan Gordon fixade dealen med EMI. Han trollar loss en 5000 spänn, tror jag. Så jag kan ringa dem. De kommer upp till mig och sover på soffan på Lilla Äsinge. Och så drar vi ner till Norrtullgatan och sätter ihop det första lilla paketet med demos då. Som sen ingick i den totala bibban som vi presenterade för Polygram på Soundtrade. Och så det var så, det får jag tacka Desmond för han träffade dem först. Men och så kom han med det då. Och där var begynnelsen till The Battle of Adwa. Och precis som med Latin Kings, Cream och Pigeon var väldigt välorganiserade och hade enorm kreativ koll. Så att jag hade axla samma roll där. Man programmerar en del, kom med idéer, men de hade kärnan på sina låtar i princip. Färdiga när... Pigeon skrev ju ner beatsen på Amarinien. Han skrev ner med de konstiga tecken. Han skrev beatsen på papper liksom. Och Cream's lyrics var ju helt bananas. Och Pigeon är ju också lite surrealistisk och skönt skruvad. Och tillsammans var de ju liksom ett helt otippat par. Hon är ju iranier, tror jag. Halv iranier, halv etiopiska. Och han är från Etiopien. Och de växte tillsammans, som barndomsvänner från Oakland, tror jag. Ja. Och hamnade kanske i lite trubbel som barn och vart skickade till Göteborg. Eller Karlstad var det. Karlstad först. Till Göteborg, ja. Otroligt häftig, märklig livshistoria. Och sköna pajsare som... skrev helt bananas texter liksom. Ja, de måste vara, alltså de är ju sjuka liksom, båda två. Crazy minds. Jag kan nämna en grej, just det där med Gordon snackade om att han skrev ner sina beats. Du ska veta att Pigeon är gravt dyslektiker. Gravt. Men Amarinia skriver han och läser i princip flytande. När jag fattade det, jag bara, ej, det är något fel på vårt system. Inte människorna. Så ja, det är ju rätt ballt. Men... Så man kan vara dyslektiker bara på ett visst skriftspråk då, alltså? Tydligen. Ja, jo, det kan man säkert vara. Det är bara för att man liksom inte ser
Jag kan inte om det kanske är så mycket dyslexi som det är bara är ointressant. Men man tittar också på Breaking Bread crew där, hur många dyslektiker vi har. Desmond, Gary, bland de absolut grymmaste av oss. Man logiken intrimmad på att fungera bättre på andra områden än just akademia. Jag är lite dyslexik också. Eller känslan som att min hjärna hoppar 2-3 ord före. Så när jag skriver så glömmer jag ord. Men i alla fall, för jag har dem redan i huvudet. Ska vi ta nästa släpp då? Ja. Den här skivan. Ja, det är ju Cornerstone, ADL's masterpiece, Absent Minded. Och förmodligen var ordet Stocktown kommer ifrån. Alltså, om det är någon som ska ha cred för ordet Stocktown så gissar jag på att det är typ ADL och kompani. Mike Mooley, det var någon av dem. Mm. Och det var inte Stock med O utan Stuck med U. Stocktown. Ja, precis. You got to fucking keep the rail or they come for you. They got sticks and gats and army hats. A&R men who have brunch with real rats. So don't cross over, kid, hold your own ground. Tell them stop, fight them, yeah, I deal with the sound. You gotta be aware you won't win if you don't play. This is what I'm telling A&Rs every day. Landscapes and shapes, rappers on demo tapes, struggling like I be struggling just to make the pace. The green paper with the dead presidents. Releases stress in my residence. My name has been on contract since 1989. 6 years of hard hell, still trying to prove mine. While I've been paving ways for vultures in the business. You be gassing rappers' heads, thinking they can stop this. Hard hitting, hard working, OBS nigga. Trying to pull the ghetto out of me, but it gets bigger. People don't know that they be sleeping on a time bomb. I manifest my rhyme at night while you be dead calm. Är grym. En av mina favoritlåtar här måste jag säga är A&R. För det var lite den kampen som vi förde hela tiden med människor som inte förstod vad vi höll på med och tyckte att nej, men hiphop, det är bara en fluga, det är över om ett år. En rolig anekdot med just den plattan är att man kan höra de som är heads att Keith Murrays första platta hade gått varm under produktionen av den här. Det här är faktiskt en av de absolut tyngsta hiphopplattorna som har gjorts i vårt land, tycker jag. Än idag, när jag spelar den så. Så jag hoppas verkligen att vi kan släppa den igen så att kidsen får, ja, får höra den i bred skala. Ja, vi laddar på. Vi håller på att göra en ny under popular demand och med motiveringen kulturarv så... Is Breaking Bread is rising from the dust. Ja, vi ska prata om det lite senare, tänkte jag. Men Absent Minded-skivan, vad hade du för del i den skivan? Ja, matlagning, busskort, hämta på häktet någon gång, tror jag. Teknisk support, både jag och Gordon. Och sen mixa, jag hjälpte ju att koppla upp alla studios och hjälpte med att lära hur samplers och sådär funkar. Och mixade många låtarna tillsammans med Vlad mixade väl några och jag mixade några men mera typ storebror, jourhavande medmänniska och kock än kanske någonting annat. Du fick höra en del göteborgska på telefon där ett tag, eller? Tjena, ni Vladdy. Fan, Adam, skyll mig 50 spänn. men det är alltså, I love Vladdy och hans brorsa Emil. Sköna pajsare. Också en lovely Göteborg-Stockholm connection. Grym. Alltså, Vladdy är också otroligt kreativ. Skön människa som jobbade mycket med ADL. De var ju radapar ett tag också, som var jävligt sent 80, tidigt 90-tal i synnerhet. Det var då jag lärde känna Vladdy. Sista skivan ut här då, Leaf Nuts, Nautilus. Ja, Leaf to the Nuts. Leaf to the Nuts. Yeah.
that's why leaves not look and say. I am never singing, I am never seen a bird, seen a bird. Or more than diamonds, more than birds. Pretty age can be ever seen at it. Hey, you got me up on me knees, you are original tease. Lord of mercy, I hear me. I saw my blood temperature, I'm about reach 100 degrees. How will me say? No way your can't sense of humor and personality. Not to me, can your cute face on your body. Girl, you are the necessary quality. You the inner A-class as I pass your maybe. Girl, Ricky, Nicky, Nicky, put your trust in a bit. I'll be me, you do no one be friendly. It's a pretty you to pretty to be. Det finns nog ingen, alltså, det finns ingen som pratar så skön svenska som Lifnas. Alltså, hans svenska är ju legendarisk. Han borde ju öppnat eget svenska kurs för svenskar, hur man borde egentligen prata svenska. Han är skönare än Daddy Boston till och med. Ja, han är ett stegvassare, förutom att han har ju aldrig liksom offentligt rappat på svenska. Jo, lite med Chili. Ja, med Chili, ja. Det kom Chili många år efter. Ja, men Lifnas otroligt underbar, skön människa som vi haft med på många. Men han är skivan, han gjorde ju Desmond och även Ski. Ja, jag var med lite grann. Ja. Vad ska vi säga? Det är bara att lyssna. Vi tänkte, folk som inte har hört den här har verkligen missat någonting. Fantastiska lyrics igen. Ordsmed utan like. Och därför kanske är han så underbart bra på svenska. Man liksom... Ja, man viker sig dubbel när Garrett pratar svenska. Ja. Det är helt fantastiskt. Det finns ju nästan en hel platta förlaga till den här som vi snickrade ihop innan Breaking Bread bildades med grejer som vi möjligtvis kommer kunna släppa en del då. Men så det här var en natural progression. Du skrev nya låtar bara och... Han skriver ju otroligt snabbt alltså. Det finns ingen som skriver texter så jävla fort som, ja, han är som Lifnas alltså. Det är helt makalöst. En brorsa även fram till idag, verkligen. Ja, oh ja. Men här lite nedslag i liksom Breaking Bread diskografin då. Och sen tar det liksom slut där kring 97 någonstans och det läggs ner. Men ni är på väg tillbaka då. Jag har varit i Sverige här, träffat upp hela den här ligan. Ja, vi träffades bland annat I söndags och igår och idag. Idag ska vi träffa Jonas Nordelius på Nordlid. Vi ska ner i syntverkstan, jag, Desmond och Dele. Så vi försöker bara hamna på samma sida allihop. Och det har ju, jag har ju fått den här förfrågan i och med att jag har egentligen varit kanske den legalt ansvariga för Breaking Bread. Och jag har liksom inte haft lusten egentligen och, på grund av att skivbolagen inte förstått. Och det är ganska tungrot. Det var liksom kanske, om man ska sammanfatta Breaking Bread, så kanske det var Sveriges första hiphop-dagis liksom. Fritidsgård med otroligt massa kreativa förmågor, men vad många kanske inte vet så var det otroligt mycket jobb liksom. Och hela tiden kamp mot skivbolagen med pengar, med hyra, med städning, med mat, med busskort, med teknik. Och där absolut, vi måste också nämna Stefan Englund på Deluxe som är kanske den största anledningen till musik, svensk musikframgång kanske i hela världen. Utan hans hjälp så hade vi nog haft betydligt svårare. Jag skulle bara vilja inflika och säga det att jag kände aldrig att Breaking Bread dog. Men efter de där åren, jag menar, det tärde på oss allihopa. Jag kommer ihåg det att jag och Gordon, vi satt ju på studios för över millen liksom. Och jag kommer ihåg det att jag brukade dyka upp 10 på månaderna, dra hem vid 1 och många gånger åt man en gång om dagen. Och jag kunde ställa mig och gråta hemma över att jag inte gjorde tillräckligt mycket, för man lyckades aldrig, utan det var det konstanta trycket på en själv. Och det var så fungerade psykologiskt. Och det var därför vi nådde väldigt många framgångar, men det tärde på oss. Så att jag menar, det har ju bara behövts. Ja, det har ju varit, vi har haft en lång paus ifrån varandra. Men ännu viktigare är att i princip jag anser att vi är bröder från början. Jag menar, Gordon har jag känt nu i 34 år. Så att, och jag menar, ja, att vi kan snea ur på varandra och alltihopa, men vi finns fortfarande där. Fan, jag undrar om vi har sneat ur på varandra. I ett tillfälle var ju liksom båda trötta och
den här köpet, alltså när man sett hela musikindustrin egentligen förfalla av, av spekulation och hur de inte förstod internet överhuvudtaget, gjorde att vi hamnade mellan stolar och led ganska rejält av det, och Breaking Bread upplöstes. Men vi har liksom egentligen aldrig hold the grudge liksom. Jag det var mest saker hände som de hände och gjorde det ganska omöjligt att fortsätta. Jag ruttnade lite på Sverige och ville testa nya saker och hade en lite naturlig koppling till Paris och tog chansen och drog dit och har varit där sedan i 17 år fram och tillbaka. Och nu känns tiden rätt i och med att tekniskt sett är det ganska enkelt att göra Breaking Bread igen utan att behöva kanske ha en studio eller en plats, utan vi kan ha en virtuell plats på webben och på sociala medier. Och alla idag har en liten rigg. Jag menar, jag gör mesta mina beats nu på min iPad liksom, och den är hur kul som helst. Så idag är det faktiskt tekniskt möjligt faktiskt igen att göra någonting på ett mycket enklare sätt och kanske mindre tungrot sätt. Så tiden är inne, och framförallt så känns det som att det är en period som bör dokumenteras. Många som inte förstått eller vet eller hört, många människor som behöver mer credits än vad de har fått och förtjänar. Vi träffades igår alla, det kändes skitkul och skönt. ADL, Pigeon, Ski, Desmond, Leaf Nuts, saknade bara Langsam och Damon kunde inte komma. Men jag ska försöka komma upp om två veckor igen, eller en vecka igen, och vi kör liksom lugnt, startar smygstart, mjukstart och försöka hamna på samma sida och framförallt bara samla ihop allt det vi har gjort. Vi har alltså hundratals dattar som ingen har hört, med demos, instrumentaler, e-kapellor. Men vi har sagt det som ett litet mål. Det vore skönt att åtminstone ge oss själva en spark och motivering, så att det händer i alla fall, att vi sätter igång, startar igång. Ja, men vi gjorde all den här musiken för att vi ville att folk skulle höra den. Mm. Och nu finns en chans. Mm. Jag menar, annars så hade allting varit förgäves egentligen, och dött i de här plastpåsarna och pappkassarna. Mm. Men så att det känns jätteroligt. Mm. Mäktigt. Mm. Men om då liksom Breaking Bread kanske inte blir en liksom medial ekonomisk succé, så parallellt med Breaking Bread på den här tiden på 90-talet så har du en grupp som heter Whale. Vad är Whale för något? Berätta om Whale, det. Whale egentligen anser jag som det var kanske Henriks men jag gjorde ju en del musik till Rally-TV där Henrik jobbade, samtidigt som han också hade det här radioprogrammet Hassan, tror jag, vid den tiden. Det var väl kanske en liten pojkdröm till Henrik att få spela gitarr. Han kunde ju typ alla AC/DC kord riffen. Och undrade om han kunde komma ner och spela in en låt. Jag bara, ja, men det är klart du får det liksom. Alla får komma in och spela in en låt om de vill. Alltså, ja men Kia kan ju sjunga liksom, och de var ju tillsammans på den tiden, så jag bara sure, fine. Så vi spelar in den här Hobo Humpin' Slobo Babe, som heter egentligen Bobo Humpin' Slobo Babe. Jag har ingen aning, men det är, om du lyssnar noga så är det ganska diffust i titeln. Och den gör vi typ på 4 timmar eller någonting. Christian sitter i studion bredvid och han bara, ah fan, det här svänger ju. Jag kommer in och lirar trummor. Det stod ett Gretsch-set i hörnet inne på Studio 4. Och jag ställer upp en mic på trumsetet. Och Christian gör en tagning typ. Och resten är history. Sen satt ju Christian samtidigt gjorde Nenne 7 Seconds i studion bredvid. Och Nennes man Cameron hörde ju
fick nys på det vi höll på med. Jag tyckte det lät jävligt ball. Och han lyckades få loss oss. Vi hade nog redan gjort Hobo Humpin' Slobo Babe. Och Schiffer hade spelat den på Hassan och hade sagt att det är en känd politikers barn som har gjort den här låten. Han hade ju sagt inte att det varken han eller jag eller någon annan som hade gjort den här låten. Han lyckades göra någon liten hype runt den här låten. Warner fick nys på det här. De signade låten som var egentligen bara ett terapi slash skämt som allt annat i Schiffers liv typ. Och har en superskön kompis som heter Mark Pellington som kommer överens och gör en video åt oss gratis så att vi får flygbiljetter och hotellrum och åker till Long Beach, Kalifornien och gör den här Hobo Humpin' Slobo Babe-videon för typ spotstyver gratis där Mark Pellington hade gjort en ölreklam och lyckats hålla kvar hela crewet en dag extra för att göra den här videon gratis. För att han gillade sången och gillade älskade Henrik och var gammal kompis från MTV eller någonting i London där Henrik jobbade också ett tag, vilket jag har förstått. Så på den vägen var det. Sen Cameron lyckades få ett fett förskott från Virgin i London på två låtar. Virgin-vdn kom och åkte ner, vi åkte ner till Spanien. Jag tog med mig studio och pick och pack som stod på en parkering i 4 veckor. På grund av att någon hade glömt att fylla i något tullpapper. Så till slut kom den här vdn ner. Kommer jag inte ihåg vad han hette. En supertrevlig kille. Lyssnade på 2 låtar. Vi fick 500 000 pund i förskott på 2 låtar. Och sen hände det en massa saker. Vi spelade in också spanska Latin Kings i Spanien. Och jag flög ner dem. För att vi var tvungna att göra klart den på spanska. Warner ville släppa den på spanska. Också en legendarisk platta nästan. Kanske till och med bättre än svenska. Enligt vissa. Men identiska beats. Identiska beats och kanske inte alla samma låtar. Och mycket mer Rodde också representerad på den plattan. Vad kan jag säga mer? Men samtidigt var det en ganska crazy period. Vi hade Tricky som hade astma. Som vi fick köra till sjukhus för att han skrattade åt någonting man sa. Fick astma och höll på att dö. Nannes pappa som var väldigt sjuk, hon var väldigt ledsen. Henrik och Kia som skilde sig mitt i inspelningen och jag som ville vara i Paris typ eller åka hem till Breaking Bread och tänkte bara fan håller jag på med. Så att jag hoppade av faktiskt när de åkte ut på turné. Vi gjorde några videos, kul videos och fick resa och hade kul. Hade lite månadslön från något konstigt offshore-konto på Jersey Islands. Och jag la av och åkte tillbaka till Breaking Bread och försökte fortsätta med det. Tackade nej till en David Byrne-konsert eller turné. Skickade iväg Desmond istället och en skön tjej som heter Ingi. Flyttade nog till Paris i typ i samma veva. På grund av att det var bara egentligen bara en totalt tumult kaosperiod i livet. Där det hände väldigt mycket saker. Var det mycket droger kring den här tiden också? Eller? Nej, jag kan ju absolut. Alltså det, det enda kanske som fanns i drogväg var väl kanske weed som cirkulerade. Men det... Det har alltid varit det. Men det är ingen annan som har tagit några konstiga droger på någon reguljär basis vad jag känner till i alla fall. För det känns ganska så här knarkigt projekt liksom Whale. Nej, absolut inte. Alltså, Kia Berg, hon drack ju citronvatten på morgnarna. Tricky som var med på några låtar, han satt mest och puffade weed och åt sallad. Henrik Schyffert har jag faktiskt aldrig sett hålla på med droger. Han drack givla väl bärs och en vodka knack eller någonting, men med Christian Falk typ som vilken fest helg som helst i Sverige. Men personligen så har jag verkligen inte varit vittne till några konstiga utslinningar eller inom musikskapandet. Det har aldrig skapats musik med droger i alla fall, så vitt jag vet. Jag menar, vi har ju Rastafaris i vår omgivning, så att drogerna har stannat med weed. Det är ingen som har liksom varit full och gjort musik eller stenad på
något konstigt kemiskt material. Det var inga av oss som tjänade några kokainpengar heller. Liksom, så att det kom ju senare med de stora svenska storgrupper. Och, men det är hårdare idag faktiskt. Mm. När jag hör ifrån en del. Kids från olika genrer att amman. Det går åt en del. Men jag kan säga att den enda drogen var musik. Och mat liksom. Mm. Ska vi ta och lyssna på ett lite otippat samarbete från Whale-perioden? Ja. Är du alltså Crying at Airport remixen med Mos Def. Aha, okay. Men jag har hoppat av då. Jag är inte med på den skivan alls. Okay. Jag släppte det. De tog in Da Cream på några låtar. Jag och Christian Falk var med på turnén. Martin Jonsson tror jag också var med på turnén. Jag hoppade av precis innan de åkte på turné och gjorde min grej eller Breaking Bread, eller jag kommer inte ens ihåg vad jag gjorde. Jag åkte till Paris och käkade ost. Sniglar. Men ja, du åker till Frankrike här då efter Whale och Breaking Bread. Mm. Vad är din vision med Frankrike och varför åker du dit? Men hela 90-talet hade vi redan en relation med Frankrike. Vi tog ju massa franska artister till Breaking Bread-studion i Finnboda. Alliance Ethnique, Raga Sonic, till och med Radio Nova var ju från Paris, var ju uppe och gjorde en reportage om oss. Jean-Louis Aubert från gruppen Telefon, som är någon slags legendarisk Rolling Stones kopia, nu kommer tillbaka till Rolling Stones. Som du proddade hela skivan Stockholm åt. Ja, Stockholm, ja, precis. Skriva med på en grej och framförallt Camille Bas, en annan skön libanes fransman med otroligt sköna texter. Hamid Baroudi, Lurita Mitsouko. Lurita Mitsouko, Ski jobbar på det. Så att vi har haft alltid en liten förkärlek och till Paris, och en kille som heter Alexandre Pivoisson som jag träffade 14 juli 1989 på franska 200-årsjubileumet av franska revolutionen, som varit lite våran representant och manager där nere, som är fortfarande superkompis, min äldsta kompis i Paris och superkompis med Dele. Vi har sköna resor i Cannes och i Alperna och allt möjligt. Honom, fransk mästare i heavyweight judo, skön kille på 1,95 som tar plats. Kopplingen till Frankrike fanns egentligen under hela 90-talet, fram och tillbaks. Jag åkte fram och tillbaks, skriva med i Paris några par gånger. Jag tog med mig tillbaks artister från Paris, och till slut så kändes det mer som en kreativ plats för mig och mycket mer intressant där ens vad Stockholm kunde ge mig på den tiden. Ja, de säger det, man blir aldrig profet i sitt eget hemland. Mm. Men allt professionellt sett så har vi fått mest kärlek från Frankrike. Mm. Tack vare våra... Jag tror att Addis Black Widow sålde ju liksom 120 000 singlar av Innocent. Träffar man folk i vår generation och yngre, vet alla har ju hört Innocent och älskar Innocent i Frankrike.
helt otroligt otippat. Och Radio Nova som är en, som en institution nu på, i Frankrikes liksom urban music scene, liksom fortfarande vet vilka Breaking Bread är. Vi hade en skön en story med Happy All Right, där vi träffade en label som heter Pure, som var lite såhär jazz label som hade lovat att släppa Happy All Right, där vi signade ett kontrakt och sen hörde vi ingenting mer från dem, och vi hade blivit lovade på den tiden summa på kanske 60 000 franc för ett släpp, och de släpper den här skivan utan att tala om det för oss, med ett helt fel omslag. Och vi lyckas aldrig få tag i de här människorna efteråt. Jag tror Goran eller Christian Olsson från Happy Right hittar den här skivan på en jävla liksom, en skivbutik i Paris av misstag. Liksom, och ingen vet om att den här skivan är släppt i Paris. Men den är fortfarande lite kultförklarad i groovy kretsar i Frankrike tack vare Pure, som är skyldig oss massa med pengar fortfarande. Det har väl gått inflation och det blir uppe i miljardbelopp för det här laget. I alla fall emotionellt. Så vi tänkte göra en liten hämnd nu med Breaking Bread och släppa ut igen med Happy Right. De är ju med på samma sida som alla andra. Jag har pratat med dem och de är helt på. Vi gjorde två plattor med dem, med Ronny Lahti, där vi spelade in en platta på tre dagar, mixad, inspelad och klar på tre dagar. Så det är riktiga kreativa genier med Goran och Christian, Paul Malmström, Björn Sunde på trummor, kanske världens bästa trummis, och Micke Sundin på gitarr. Leif Nuts är med på någon låt, jag är med på några låtar, och ett superskönt projekt. Så vi hoppas på att vi kan göra rätt för oss den här gången, att åtminstone att allt finns tillgängligt för alla som tycker kanske att det vi har gjort är kul och trevligt och mysigt att lyssna på. Så du ser positivt på framtiden, och låter det som? Jag har alltid sett positivt på framtiden, även om NASA säger nu att we're heading for destruction and point of no return och past the tipping point, så tror jag fortfarande som geek på tech will save us all. Så jag hoppas på att och i det här fallet kommer tech savea, rädda Breaking Bread, för att nu är det möjligt att göra allt det här utan att behöva ett stöd från ett skivbolag eller ett förlag eller någonting. Så vi kan verkligen göra det här själv. Kanske göra en liten distributionsdeal för att få ut grejerna på det här konstiga distributionssättet Spotify, som jag inte fortfarande förstår eller hur någon människa har lyckats acceptera som finansmodell. Men vi tänker göra en egen prissättningsmodell som jag kallar, tills vi hittar något bättre namn, för Emotional Nice Price, vilket betyder enkelt och kort, du betalar hur mycket du vill eller kan, när du vill och hur ofta du vill, för att du faktiskt tycker om musiken. Och idag så har vi baserat en musikindustri på 15-åriga tjejer utan kreditkort som ska köpa musik online. Vem har tänkt där? Internet providers är nästa steg av radio, tv, kabel-tv, inte betalar stimavgifter, men vet exakt vilka filer som byter händer. Det är ju det konstigaste mysterium i mediehistoria som någon, snälla, om någon vet, kan förklara detta för mig, hur detta gick till. Liksom. Radiohead gjorde det här för några år sedan, att de släppte en skiva på nätet där man fick betala vad som helst. Efter don och person och förmåga och plånbok, eller för de flesta teenagers idag som jag känner äger liksom inte ens ett kreditkort, så även om man vill köpa någonting på nätet så kan man alltså inte det, vilket är också jättekonstigt, att hela skivindustrin har alltså nu baserats på det konceptet. Det är alltså enklare att dela filer än att be mamma och pappa om kreditkort, och hur kan man då göra de här människorna kriminella? Det är ju alltså mammor och papper som inte vet hur nätet funkar. Mor och farföräldrar med barnbarn på besök blir alltså idag kriminella. Det är ju alltså ett ytterligare bevis på hur kriminell den här industrin är, har alltid varit. Och nu för första gången med teknikens hjälp kanske kommer frigöras.
som Radiohead var ett perfekt exempel på, där till slut genomsnittspriset var mycket högre än ett utsatt pris på grund av att folk betalade 1000 euro, dollar, pund för Radiohead-plattan för att de är grymma fans, eller någon liten stackare som var fan men säger jag kan komma på er en konsert, här är min e-mail, jag köper gärna en halsduk på plats liksom, en t-shirt eller någonting, när jag har fått cash från mamma och kan faktiskt komma på den här konserten. Så att hela den här skivindustrin har jag alltid frågasatt, och för första gången i skivbranschens historia är det faktiskt möjlighet att kringgå hela systemet som vi ser dag och dag ut igen på YouTube, på andra sociala medier, där folk faktiskt med riktig talang kan komma fram och göra fantastiska saker utan en pengamaskin som en parasit verksamhet som jag kallar det, behöver sätta sina klor på det liksom. Utan, fantastiskt, vi hoppas att den här net neutrality biten inte ställer till det för oss för mycket, men jag tror att det finns redan ett parallellt internet som är redo och spridas på den dagen som kanalerna stängs igen eller blir censurerade. Det blir unstoppable som Napster, som The Pirate Bay, som faktiskt nu bevisligen ökar skivförsäljning och inte tvärtom enligt den senaste studien. Jag tror på kreativitet, människor som jag alltid har gjort, och jag tror att tiden är inne. Och även om det är molnet ute så är det sol inne. Ja. Så om vi spolar tillbaka bandet igen då till 1966, den 18 december. Ja. Du kommer till världen, en amerikansk pappa, en svensk mamma, växer upp i Sverige då, i Stockholm, med en lilla syster. Och du upptäcker musiken tidigt, börjar spela piano i tidig ålder. Ja, upptäcker musik under 80-talet, lyssnar på massa olika sorters genrer, men upptäcker ändå hiphopen, spelar tillsammans med Erik Gadd, får dansa bakom Orup, jobbar med Pernilla Wahlgren, Bröderna Ingrosso, Vito, Jocke Hövel från Som har Street Star, Kalle Dajul nere på Odele på Regeringsgatan 88 och Klubb 88, Alexandra Charles, där vi gjorde Catch a Rising Star, där vi programmerade 100 Whitney Houston-låtar och hade eldslukare och enhjulingar, och ADL, Cherno rappade fast de var typ 10 år för unga för att ens komma in på klubben. Kalle Dajul som fick be Joxo om tillstånd för att komma in bakvägen, som faktiskt uppträdde den kvällen. Joxo, Big Up Joxo, Rest in Peace, som alltid var en trevlig, skön, reko, kramgo. Lite beskyddare under den tiden. Fortsätt. Ja, men vi kommer in på 90-talet. Timebomb-kollektivet startas. Du jobbar tillsammans med The Latin Kings, upptäcker de, hjälper till att spela in och producera deras första platta. Du startar Breaking Bread tillsammans med Ski. Och ni släpper mängder av musik från olika stilar, från urbana genres. Efter det så började jag jobba med mycket fransmän, har du gjort tidigare också. Och åren bara flyger förbi liksom, och det är 2015 liksom. Hur ser du tillbaka på det, liksom, din musikaliska karriär och ditt liv i backspegeln? Inte alls. Nej, det är ju fortfarande igång, så egentligen så här, vi frekvent garvat åt alla som försöker romantisera sina liv. Jag hade inte kommit ihåg någonting av det här om du inte hade påmint mig. Alltså, jag är absolut inte nostalgisk för 5 år. Jag bryr mig, liksom, det som har hänt i in the past is in the past liksom. Tomorrow is a riddle, idag är en cadeau som det heter på franska, en gåva. Så ser jag på dagen liksom. Den dag i taget, vi kör på, det känns rätt, känns inte rätt, känns inte rätt så ser man till att det känns rätt. Jag tittar inte tillbaks. Jag har haft kul, jag ångrar inte en sekund.
har massa sköna kompisar fortfarande idag. Jag kan inte komma på någon som är min fiende eller som jag inte tycker om. Jag vet inte, jag ser inte tillbaks. Jag har mina föräldrar fortfarande i livet. Jag har kompisar som tycker om mig. Jag har två barn. Vad behöver jag mer? Liksom, jag vet inte. Mm. Du är nöjd med ditt liv? Skit, när jag sitter här med dig i köket i Örnsberg, superkul. Jag dricker Brämhults rödbetsjuice. Jag sitter här med Dele. Jag ska träffa Desmond. Vi ska dra till Nordlid och kolla syntfabriken om en stund. Peter Lax har en skön båt på Skeppsholmen. Han är superkompis, vi var där igår. Stockholm är underbart att gå i regnet. Frisk luft, kranvatten, vad fan ska jag säga? Mm. Kort och gott, glaset är halvfullt, inte halvtomt. Och vi har fortfarande ammunition i magasinet, så vi ska se vad som kan hända. Jag menar, vi är friska och jag känner mig som jag är 20 och jag tror Gordon känns som han är 18. Typ, så att vi får se. Ja. Men då återstår bara om du har något avslutande visdomsord från en man som varit med. Jag har några sådana här... Vad ska jag säga, små enkla fraser. Jag kommer ihåg att jag var lärare ute i Hjulsta och jag försökte hitta på några enkla fraser till kids vad livet egentligen handlar om. Och då kom jag på egentligen bara två enkla grejer. Det blir aldrig som du har tänkt dig. Du kan aldrig ens drömma om. Så försök inte hänga kvar vid något, utan släppa taget. Liksom. Låt saker komma till dig och inte tvärtom. Liksom. Andra är att om du måste välja mellan att ha rätt eller vara snäll, välj vara snäll. Då har du rätt till slut ändå. Liksom. Det är liksom egentligen två enkla sakerna i mitt liv. Liksom. Att blir aldrig som man har tänkt sig, det blir alltid mycket bättre. Liksom. Och är det tråkigt och hårt och känns tråkigt och hårt, så finns det ju Always Emotional Freedom Technique med Robert Smith på YouTube. Men det blir alltid bättre sen. Enkla saker i livet går inte att köpa för pengar. Liksom. Som gott kranvatten och en kram och ett leende. Det är allt vi behöver veta egentligen. Och att livet handlar om egentligen bara om att ge. Liksom. När du ger så får du tillbaks mer än vad du ger, så är det bara. Det är fysik liksom. Det är inget hokus pokus. Hälsa är liksom den enda egentliga rikedomen som vi bör ta hand om och anamma om och se efter hos oss själva och hos andra. Och gör det du tror på och vill göra. Liksom, livet är för kort för att göra någonting annat än vad du vill. Liksom, jag tänkte, ett exempel var så här att jag med kidsen ute på Hjulsta, kommer ihåg, eller Hjulstaskolan, så höll jag upp en penna eller någonting och bara sa, men ta den här pennan. De försökte ta den här pennan men och lyckades inte. Men ta den igen då. Liksom. Och så till slut reste de på sig och liksom tog den här pennan ur handen på mig. Men det gick inte första, andra, tredje, fjärde, femte, kanske tionde gången. Men till slut går det ju. Det är liksom, man kan göra precis vad man vill. Och det lärde jag kanske tidigt från pappa. Han bara, you can do whatever you want in life. Det är bara whatever you set your mind to. Mamma var lite mer pragmatisk. Ja, men du kanske måste ta ett vanligt jobb och vet, jobba. Medan pappa var lite så här en drömmare och liksom gjorde det han. Så det fick jag hemifrån att jag kan, man kan göra precis vad man vill i livet. Vad man vill. Och gör man inte det så blir man sjuk. Liksom. Det jag tror att de flesta människor är sjuka på grund av att mentalt så mår de inte bra. För att de har liksom inte gjort det de alltid velat göra. Eller varit med om någonting traumatiskt som de håller kvar i istället för att släppa taget om det. Känslor när de kommer in i skallen så går oftast intelligens ut, för det finns fysiskt inte en möjlighet att de vistas samtidigt i samma skalle. Så kan man bara ta ett steg utifrån och titta på sig själv utifrån lite mer pragmatiskt och praktiskt, så kan man faktiskt lösa vilka problem som helst om man bara lämnar känslorna lite vid sidan om så. Och det är väl det som jag kan ge som tips till någon annan som tror att det inte är möjligt att göra. Men the sky is the limit. Och nu har vi lärt oss att det kanske finns flera universum och parallella universum. Och för varje dag som går så lär vi oss något nytt helt magiskt på nätet.
och i alla andra typer av medier som finns. Human excellence är fantastiskt, samtidigt som vi håller på att ta livet av oss. Men jag tror att vi kommer komma från civilization type zero, som vi är idag, till type one, där vi faktiskt tar hand om planeten vi lever på och kommer ifrån, jorda av varenda molekyl i vår kropp, vi kommer från moder jord och inte tvärtom. Jag tror inte på länder, jag tror inte på gränser, jag tror inte på pengar, jag tror allt det, sånt, allt det där bromsar mänskligheten för att... Tror inte på raser? Jag tror inte på att vi är en och samma ras, om man nu ska prata om ras. Det är ett icke-ord för mig, det existerar inte. Ja, ja. Mer än jag ska säga. Ja, varit fantastiskt att ha dig här. Vi har suttit i 3 timmar och 15 minuter här och pratat. Okay. Stort tack för att du ville komma till Gatuslang. Stort tack för att du orkar lyssna på mig och nu dela. Ja, fantastiskt. Tack så mycket. Ja, tack själv.